Ja. God måndag på dig Conny då alltså. Mm. God morgon, god morgon denna örtliga måndag. Ja. Ja, vad ska man säga nu då? Vi kommer nog på något, jag tror jag. Ja, det tror jag också. Uh -uh. Ja, man kan väl säga att det börjar ganska tydligt att framgå. Eller börja framgår ganska tydligt att det här är någon form av folkbildningsprojekt. Men jag vet inte fan om jag inte har sagt det tillräckligt många gånger snart. Alltså. Jag tycker jag känner igen det. Ja. Mm. Ja, och nu, nu, går det ju, nu går de ju brett på djupet alltså. Och, och inte ens en svensk ska kunna missa. Och, och vi kan väl ta en vers om folkbildningsprojektet. Och, den här stingoperationen. För Den måste ju så att säga ha varit i någon omfattning i alla fall garanterad på ett ganska tidigt stadium. Är det inte så? Det kan jag nog tro mm. mm. ja. Så garanterat någonting kan bli. Ja, bra, men så... nej, de hade nog en ganska långtgående plan. Ja, det, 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 var väl, det var väl knappast läge liksom att chansa på att det skulle kunna gå hem och säkra topplocket. Det tror inte jag på. Nej. Och, och då är vi ju... Ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen men vi är i alla fall på 1971. Mm. är vi. Han ja, är född 56 vet du. Marcus och 71 var det där med Mark va? Ja, är det 71? 71 var det va. Mm. Mm. Ändå liksom, det är lite sådär 15 år då när det här händer. Mm. Känslig ålder. Absolut. Känslig ålder. Mm. Någonting händer. Sju, mm. sju ja. år senare så har vi AI borta i, bort i Stanton. Ja. Så. Ja, det, det en är det konstigt och däremellan så har vi petrodollar och bort med guldstandard. Och... Ja det har vi också men jag tänkte mer på det. Det var... gick ju inte så bra där med Stora Enso. Och köpet av det amerikanska pappersbolaget. Och han, satt kvar och, och de, man kan väl säga att förklaringen till det där var väl eh, försiktigt sagt krystad skulle jag säga. Mm. Det, det var ju inte liksom riktigt sådär... Ja mm. så var det säkert, jag kände till liksom det stora med Jaha, nej men det var ju då lite bokföringstrix där alltså. Ja, jag... Utan att känna till det så vet jag ju ungefär vad det innehåller. Så, så kan man ju ja, så så kan man säga. Så kan man säga. så kan man säga. Mm. Ja. Jo, men då var det då vad man kan säga mycket kreativ bokföring. Va? och, och mm. eh, Det handlar ju om att man skulle hålla på med de här rätt så... Ja, jag ska inte säga att de var föregångsmannamässiga men de var i alla fall utgjorde någon form av förlaga på hur man skulle eller hur man kunde bete sig. Man ska säga att man, man odlade rovkapitalism helt enkelt med flit, uppsåt. Det gjorde man. och, och, och... Ja, och det hjälpte inte när eh, interna revisorer och så sa ifrån. Alltså det slutar med att hjärtat stannade på dem också ibland. Mm. Det var lite så kan sådär det. kanske. Men, men som sagt, Collateral Damage är vad det är. Och det här är en rätt så stor apparat skulle man väl kunna säga lite försiktigt. Mm. Mm. Och och med det kan vi väl säga att det är ja, måndag den 21 oktober. Den rödaste av röda oktoberar. Ja, 2024, det är nyvecka. Det är dags för ett... Måndag mm. <laughs> Yes, ja... <laughs> no. Till och med katten viftar med tassan. Ja det är bra. Mm. Ja. Jag fick lite hjälp. Ja, ja det tror någon det. Mm. Det tror någon det. Och som alltid det största och tack för att ni i den förändringen. vi vill se i vår omvärld. Som Absolut. alltid alltså och eh, återigen det största av tack för går på Swish och Patreon för att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, vi kör väl lite då. Och, och, Torbjörn Pettersson, Pettersson i Dagens Nyheter, skräcken för ledaren för lama Kina. Ja, när det gäller Kina så tror jag vi har en uppfattning om att det har varit vissa kolonialiseringsinsatser där. Och under ganska så lång tid alltså. Oh. Det, det kan vi väl säga. Oh, oh. Jag vet inte om Torbjörn känner till det eller om tar hänsyn till det, men så är det. Ja. Mm. Men, men och, och nu är det problem med ekonomin i Kina säger man då? Augustine. Då förmodar jag att problemet inte adresseras av någon, någon monetär mekanisk grund. Det kan man anta. Det är helt riktigt. Det är alldeles, alldeles riktigt. Jag är skarp idag. Det är det jätteriktigaste man kan göra. Riktigaste. Kompar komparationerna bara glöder här alltså. Mm. Miljardärerna, de statliga tjänstemännen och den unga generationen har alla tappat förtroende för Kinas ledning, att de kan ge dem en bättre ekonomisk framtid. Därför biter sig krisen fast. Alltså. ja Som sagt, skuldmätarna är inget problem med det här och av den anledningen krävs något mer än att än de stimulanser som hittills lanserats för att få fart på Kina. Ja. Bland annat nu, jag får bara lite snabbt, de tryckte in, jag kommer inte ihåg nu, men några triljoner igen. Mm. Mm. Rätt i ekonomin. Förra <laughs> det, här, eller ja, ja, var det, ja, var det, ja. Men det känner jag inte till. Men det verkar ju som att det, det, det är inte där problemet sitter. Det verkar vara utflöde någonstans i det här. På något sätt som gör att det blir liksom problematiskt. Ja, men det förklarar behovet av att fylla på. <laughs> ja, just det. Så är det, det, det. ju. Ja. I årtionden var det självklart att framtiden alltid ser ljusare ut i Kina. Inte längre. Ledaren Xi Jinpings hårda tag och centralstyrning har orsakat den största förtroendekrisen för Kinas ekonomi på 40 år. Och det är väl i storleksordningen då, ja, om, om man säger det på 80-talet där någonstans. Alltså. Mm. Ja, det är runt... Ja. <laughs> Ja, ja. Ja, ja. Det är som det är. Men ja. jag vet inte, Peterson kanske inte känner till det här. Nej, det vet ju inte jag naturligtvis vad han känner till, men ändå Nej, alltså, på, här, nu, nu uppehåller sig skribenten här vid, vid Xi Jinpings ledarstil alltså. Och, och den är, mm. är, är ganska central. Men, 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 mm. då blir det blir bara bättre. Eh, hans ledarstil oroar miljardärer, tjänstemän, vanliga konsumenter och en hel generation unga invånare. Fastighetsbranschen är paralyserad, ungdomsarbetslösheten är hög. Helt olika grupper i samhället har tappat tilliten till vad systemet kan ge dem. Ja, det beror lite på vad de vill ha antar jag. Mm. Det spelar nog en viss roll. Ja. ja, det tror jag. ekonomin har vi knappt 5% tillväxt kört fast med kinesiska mått. Och, och... Tillväxt av vad? Ekonomisk tillväxt? Eller skuldtillväxt, eller vad är det för tillväxt? Ja, nej jag ska... Ja. Nu ska du inte vara sån kom. Nej, nej, det är jag inte heller. Mm. Mm. Det, är du som... det är du som lockar mig bara. Mm. Nu, ska jag hålla... nu ska jag hålla på med den frågan. Ja. Utländska Bra. investerare drar sitt kapital från Kina. Detta är vad som har hänt, förstår du. Miljardärerna. Kina har flest dollarmiljardärer dollar i världen, 814 stycken enligt eh, hu Hurun. Global Richlist 2024 men under det senaste året... Har... Ja men ja, då, då, då måste jag ändå igen. Det, för det första det är inte konstigt eftersom de har flest människor i hela världen inom landets gränser så det, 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 det är proportionellt så. Men det som är konstigt är, är inte de en stenhård kommunistdiktatur? Jo! Hur kan de då inte bara ha ja, då, de och I anledning av det förstår du så känner jag mig föranledd då att backa lite grann. alltså alltså och, och på något vis alltså Det är hans ledarstil, på något vis, som oroar miljardärer, tjänstemän och vanliga konsumenter hel men, men, och hela hel Men om han nu i, i svenska medier är eh, förgrundsfiguren i en stenhård diktatur, vad fan förväntar de sig? Ungefär så. Är, är inte det konstigt? Det tycker jag, för igår fick jag reda på från ett svenskt geni att eh, diktatur är per definition dåligt. <laughs> Oaktat hur diktaten ser ut alltså? Ja alltså jag, jag framhärdar ju i att oavsett vad du kallar det styre för antingen så gagnar befolkningen eller så gör det inget till det. Va? Så kan kallas styre för vad det. <laughs> ja, han var inte riktigt med på den här bollen. Nej, nej, nej. nej, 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 nej. Det, var, det, var, det var själva... Ja. ja, diktatur är per definition dåligt. Det, no, det, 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 det nominella värdet på diktatur är alltså alltid per funktionsmässigt dåligt. Mm. Då undrar ju vem... Då undrar ju vän av vad fan har vi laga för? Ja, det kan undra. Jag tror han blandar ihop diktatur och tyranni faktiskt. Det är ja. många som gör det. Ja. Och med det sagt också, då, jag förespråkar inte diktatur för det, det får man ju också så fort man börjar resonera. Och säga, du mm. du förespråkar diktatur, du är idiot, säger hon då. Ja <laughs> det, var ju, det var ju pedagogiskt av dig, måste jag säga. Jag har ja. aldrig påstått mig vara en pedagog av rang. <laughs> Nej. Det är därför du sitter här men det så att Konkurrensen är ju inte överväldigande så man kan ta, se det så också. Ja. Under det senaste året i alla fall har antalet de här miljardärtyperna då, minskat med 155 personer. Idag är skillnaden till USA på andra, eh, på andra plats bara 14 stycken sådana alltså, eh, miljardärer. Alltså. Redan i början av 2010-talet var det nervöst för framgångsrika företagare i Kina att toppa Hurens lista. Folk sa på skämt med ett stänk av allvar att personer som så öppet pekas ut som rikaste landet snart sitter bakom lås och bom anklagade för korruption. Det hände också vid minst två tillfällen. Och det var naturligtvis helt orimligt. Stämde det då? Ja, exakt. <laughs> <Så>. <laughs> Ja, hand, eller? tittar man på den här dokumentären som är elva år gammal om Stora Enso så kan man ju dra sig till minnes så jag kommer ihåg när jag såg den där första gången. Det var ju jättelänge sedan. Det, är det, länkin, ja, men det, det där är ju lite speciellt alltså. Ja, och speciellt om man ser ur perspektivet hur länge det här måste ha pågått. Alltså det, finns liksom alltså det finns liksom inga möjligheter att inte det där var säkert att det kommer på sig, om man säger som så. Under senare år har ovill... fast inte på det sätt som folk möjligen tänker sig då, men, men som sagt det gällde att ja, exponera rovdriften och uppmuntra den för att det här ska åtminstone få lite fart då. Ja, under senare år och sen dök det ju upp alla möjliga konstiga figurer också i de här sammanhangen. Maddoffar och allt varann, vad det var överallt. Ja. Och de har alltså blivit ovilliga att skylta upp det med sin förmögenhet och det har bara ökat den här motviljan. Alltså, nyligen blev entreprenören Colin Huang, omskriven, de har konstiga namn de här också, entreprenörer, de är alltid engelska mm. förnamn och kinesiska yep. efternamn. Alltså. Omskriven som Kinas mest förmögna invånare. Kort senare gick PDD, företaget bakom plattformen Temu, som han grundat, grundade och äger aktier, ut med en försämrad vinstprognos. Vad tror du de är registrerade på? Är de registrerade då i, i Kina? Kanske naturligtvis så kanske möjligen Shanghai och kanske New York och, och typ teknikbörs och såna här grejer. Mm, kanske det. Kanske. Ja, aktien föll. Wang förlorade stora summor över en natt. Uh, upp i topp på listan seglade istället Song Chansan mannen bakom dryckesföretaget Nongfu Spring, som inom ett dygn också publicerade en oväntat dyster syn på framtiden med följden att Song också slapp ligga kvar på förstaplatsen på Rikinglistan. Ja, rikingar liksom. Mm. ja Chatt, Chatter bröt ut på sociala medier i Kina om huruvida företagsledare medvetet ser till att dumpa värdet på sina företag för att undgå granskning. Tillslag mot välbärgade företagare ingår i en kampanj som Xi Jinping lanserat för att jämna ut förmögenheterna i landet. Jaha, det är det han pysslar med. Så det är inte någon korruption bakom det här? Det är ingen kriminalitet som ligger bakom de här enorma kapitalansamlingarna? Nej, dels inte det och dels så är det här valutafinansiella systemet inte skuldmättat. Nej. Det är de två sakerna, skulle jag säga. Det var som helst annat, men inte ni. Ja. Det är inte längre ärofyllt att bli rik i Kina. Det är farligt, summerade Financial Times utvecklingen. Det var Deng Xiaoping, som den dåvarande ledaren, som högtidligt sa det där om att det är ärofyllt att bli rik. Han gav företagen en viktig roll när han öppnade Kina mot marknadsekonomi i slutet av 70 -talet. Det blir möjligt att starta med två tomma händer och bli rik. Och ja, det var ju som en händelse att han gjorde det på slutet av 70-talet. Och, ja, och som, ju... som av en händelse så var det någon diplomat som åkte hem och gjorde karriären här i Kina. Också. Mm. det var inte Men tror du de har varit så himla ambitiösa i planeringen? Det hoppas jag sannerligen och jag tycker det ser så ut. Ja. <laughs> mer och mer för varje dag som går. Ja, mer än igår. Ja, absolut. Det tycker jag nog. Ja. Ja, konstigt. Ja, partiet höll länge entreprenörerna om ryggen tills Xi Jinping I istället beslöt, för, beslöt sig för att skrämma dem. Jack Ma försvann från offentligheten efter att ha kritiserat kommunistpartiets ekonomiska politik. Ja, Jack Ma, grundaren jätteföretaget Dalibaba. Där Börje Ekholm förresten satt med. Och, och det var ju konstigt. Tror du det här var någon form av riggat statuerat exempel kanske rentav? Jag har svårt att tro det var någonting annat. Jag ja, att ja. Och så slänger vi in Josef Saj i, i... Ja, äh, i, i, <trymmen> i ekvationen. Ja, via Investor. Ja, ja då, ja, ja, då ja, är vi hemma ja, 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 då är det fan. Då är vi hemma med halm det det resonemanget. Mm. Ja. Och han kritiserade i alla fall i ett tal då Kommunistpartiets ekonomiska politik i oktober 20 och sa att den led av pantbankstänkande. Ja, det är klart att eh, och, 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 ett sånt tänkande det bygger ju på någon form av myntfotsiver, så kan man ju säga. Och, ja, men, så, det här med enhörningar och skattkistor vid regnbågar och såna här grejer. Du vet, det har ju visat sig historiskt sett inte alltid falla ut som man har tänkt sig. Så. Ja men det är ju faktiskt så. Ja. Och, och det är klart att man, man kanske rent på empiriska grunder skulle kunna säga att det, det är mer sällan när man tror att det visar sig vara tvärtom. Faktiskt. Har ja. informationen tillgänglig så gillar det när man kommer fram till. Ja, ja precis. Relationen blev omedelbar, värdet på, hans alibaba kollapsade och, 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 värdet på alibaba kollapsade och Jack Ma försvann från det offentliga ljuset. Genom att sätta åt landets mest kända entreprenör ville Xi Jinping visa vem som bestämmer. vad ja, det vill han. Mm. Ingen tillåts kritisera honom öppet och oron spred sig bland tidigare hyllade hjältar i techbolagen. Idag, när ekonomin går på tomgång, försöker Xi Jinping återvinna förtroende från privata företagare men de har lärt sig att hans löften kan brytas om det är vad han anser gynnar partiet. Ja det är ju klart i hans egen makt han kör för, det, det måste det ju vara. Mm, det, kan ju det, inte vara det kan ju inte vara Kina som land eller den kinesiska befolkningen som befolkningen. Han yta. går på egen nytta, Exakt. rätt och bara. ja, ja. Så ser svensken det för svensken känner inget annat. Mm. Ja, senast var det en framstående akademiker i min tankesmedja Peking som greps för att ha anmärkt på hur Xi sköter ekonomin i en privat chattgrupp. Alltså, Ledarens järngrepp på makten har skrämt statstjänstemän på alla nivåer. Mm. Tidigare i år meddelar kommunistpartiets interna byrå att kampen mot korruption aldrig kommer att slutföras. Ja, vad ska man säga? Det är, det är väl så att de ja, skrämt men vad, Är de rädda för att göra rätt då? eller vad? Ja, ungefär så. Ja. Nej, jag vet inte. Det är väl bara att ge fan i vara om det är korruptionen som bekämpas. Ja, ja. Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Eller planterar de ut fällor? Som värsta underrättelsetjänstgrejen, alltså. eller maneret. Ja. Nej, det vet man inte. Cirka fyra miljoner partikadrer och tjänstemän har straffats under ett drygt decennium. Det är några stycken. Rädslan griper... Mm, rädslan griper idag... Men mm, igen, fan, de är 1,3 miljoner. Rädslan griper idag omkring säger alla led. Ja, kinesiska byråkrater vågar inte genomföra vad de satt att göra. Det, är, det beror på vem som har tagit dit dem såklart. Mm. Ingen vill vara den som öppet meddelar att någon av Xi Jinpings idéer är dåligt genomtänkt och inte fungerar eller beslås med felaktigheter efter att ha fördelat pengar på det ena eller andra sättet. Och det är eller det andra sättet. det är inte så jävla hockey hur man fördelar de här pengarna. Ja. Ja, jag vill, ja. Mm. ja... ja ett jävla mischmasch, det jag Erfarenheten lyder att det är bättre att sitta med armarna i kors. Ja, det är naturligtvis bättre att göra det än att göra det fel. Alltså, det måste man ju säga. Och gamla militära Fast ibland är att sitta med armarna i kors just att göra. Ja, det är ett, gamla... ja, men det är ett gammalt militärt talesätt som man säger så här. Alltså, underlåtenhet att handla lift, eh, ligger ofta... En chef mer till last än, av, eller, än valet av tillvägagångssätt. Så då. Det kan jag ja. Fort och fel, mm. kan behöver inte vara bättre att göra något än att flytta på sig och sedan stå kvar bara. Mm. Ja. Det, det Under Xi Jinpings sida har statsanställdas makt och befogenhet minskat. Jaha. Medan deras ansvar och riskerna straff att ö, straffas ökat. Jaha. Eh, inte som i Sverige, då det är det tvärtom alltid. Då. Mm -hmm. och, och, men å andra, andra sidan, vi är ingen diktatur utan vi är en öppen och eh, humanitär demokrati. Följden har blivit en byråkratisk paralysering som lägger ett blött täcke över den ekonomiska aktiviteten. Den förlamningen försöker den högste ledaren nu, tolv år efter att han fick makten, bryta med en förtrolig uppmaning till tjänstemännen att djärvt införa åtgärder utan rädsla för konsekvenserna. <laughs> ja, ja. En kurva från Kinas egen statistiska centralbyrå visar exakt när förtroendet hos allmänheten fick en knäck och fastnade på, låg nivå, på en låg nivå. I april 22 när myndigheterna med järnhand stängde Shanghai just också jaha. och andra stora städer för och bekämpa borgmästarens råd, nej pandemin står det ju. Just det. det, det var Sverige som skulle bli ett svart hål i den där pandemin sa de alltså. Ja just det, kommer jag ihåg. Det sa de, undrade om vi skulle bli det. Ah, så ja. Slutsatsen i efterhand i att invånarna då, kuvade myndigheter och polis, blev påminna om vilket samhälle de bor i, ytterst styrda av en politisk ledning vars sanna auktoritära natur blev fullt synlig. En ny rapport från Harvard University och Stanford Universitet pekar i samma riktning. Pessimistiska invånare har blivit mer desillusionerade när de tillfrågas om sina framtidsutsikter. <kör> ja... Genvägarna kanske inte är så stora längre, de för många. Över 3000 invånare fick frågor om sin ekonomi och framtidstro vid fyra olika tillfällen mellan 2004 och 2023. Eh, 2014 var, svarade 73 procent att de var hoppfulla inför de närmsta fem åren. Eh, 23 hade andelen sjunkit till 47 procent. En annan fråga löd, lönar sig hårt arbete? Det var unga kineser hört av sina föräldrar, att studier och examina betalar sig med arbete och högre lön. Över 60% höll med om det 2014. Förra året andelen sjunkit till 28%. Numera tror majoriteten majoritet att folk blir rika tack vare familjebakgrund och förbindelser med rätt personer. Ja. Sen Xi Jinping tog över ledningen i kommunistpartiet 2012 har det mer och mer blivit en enmansshow. När ledningen i Peking för några veckor sedan till slut lanserade stimulanser i ett försök att skaka igång börsen och fastighetsmarknaden gjorde index på börsen i Shanghai ett rejält glädjehopp. Då hade kurserna fallit med 40 procent de senaste tre åren. Xi Jinping har riktat in sig på två stora grupper som han tidigare satt skräck i. Han manar statstjänstemän att prioritera ekonomin så att den växer till liv igen och utlovar stöd till privata företagare. Men det är den största gruppen av dem alla, den samlade skaran av vänliga, vanliga konsumenter som sitter på lösningen på Kivnas problem. I teorin är det lätt, men jag ska säga det först som sist här att ja, de här företagarna som är så rika, de här miljardärerna. Hur fan har de blir rika egentligen? Techmiljardärer. Helt utan korruption. Ja, ja. Ja, men hade Jack Ma en aning om vad Investor var för något tror du? Om ja, inte han hade så kanske Josef talade om det för honom. Ja, men Jack hade ju ändå börj i styrelsen och måste ju veta vad det var. Ja det kan man tycka. Ja jag vet ju inte men jag tycker det verkar konstigt det där. Mm. Jag tror Jack var hyfsat medveten om att det hans företag också. inte fanns mm. utan telekominfrastruktur. Mm. Ja, jag, jag tror till och med Xi Jinping visste om att Jack tillhörde liksom Investorsfären. Ja, och jag tror till och med det. Investorsfären visste att Xi Jinping visste det. Visste det? ja, ja. Mm. Så kan det absolut vara. Ja. ja. I teorin är det här lätt i alla fall. Om alla invånare börjar använda en större del av sina pengar istället för att spara dem, skulle det enligt samstämmiga experter gynna Kina som nation och lyfta landet nästa steg i den ekonomiska utvecklingen. Du, jag vet inte. Det här med pengarna och sparande som läckage då på, eller ett slags läckage för den aggregerade efterfrågan i en situation där, ja vad ska man säga, i ett skulddrivet ekonomiskt system. Det vill säga, ett skuldtillväxtdrivet, ska jag säga. Sparande ett like stagflationsklimat. Ja. Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Mm. Det är nog inte den största delen av jag... avtappet. Nej, det är nog inte det. Då. Mm. Mm. Ja, i teorin är det lätt i alla fall. De ska bara börja konsumera för sina besparingar och så löser det sig. Problemet mm. är att de inte längre litar på att kommunistpartiet ger dem en bättre framtid. Känslan från förr om åren att nästan allt är möjligt vill inte infinna sig och därmed saknas sinnesstämningen för att öppna plånboken. Troligen är det först om Kina förbättrar sina system för välfärd och pensioner som invånarna känner sig tryggare, men det är tidsödande arbete. En person beskriver i telefon från Peking som att man tar ett steg i taget utan att bry sig om att planera för framtiden. Antagligen. <laughs> det är det säkert i Kina? Prata om? Ja, jag vet inte faktiskt. Ja. Ja. Det speciellt det här med Alltså förbättra sina system för välfärd och pension. Ja. Vi håller något på något svenska pensionen. Ja, det har vi som av en händelse. Och, och, och tro det eller ej, alltså. man får in våld utan att anstränga mm. sig särskilt mycket. I den ekvationen, inte det konstigt? Ja, men det, nej, det, det är inte svårt. Va? Nej, nej, okej. Okay. Det är inte ens konstigt att det har blivit så, nej. Nej, det är ju inte det. Man kan nästan säga att det kunde inte ha blivit något annat. Ja. Hade det kunnat det så hade nog fan blivit det, helt enkelt. Ja. ja, faktiskt. Hans ledarstil oroar miljardärer, tycker Patrik och tjänstemän. Ja... Mm. Äh. Det, det, det verkar så långt som att det som oroas är miljardärer och tjänstemän som inte ser något problem med att tjäna pengar på korruption och att bli rika på andras bekostnad. Men jag får se om jag ändrar uppfattning om, efter att ha läst hela. Jag tycker det var en bra sammanfattning. Ja, absolut. Helt klart. Mm. Och det är kanske är tänkvärt även, eller applicerbart. Eller... Ja, applicerbart. Då. Ja. På det här landet också. <laughs> ja, jag vet inte. Kanske. Eventuelt. Jaha, nu, nu kommer Alex Schulman och nu är det ett moahahaha. Snacka så här. Ja, vi kör direkt. Alltså. Åren ja. med Donald Trump, det är Dagens Nyheter idag här. Och, och rubriken är alltså jag förstår inte hur jag ska klara av att leva med Donald Trump i fyra år till. <laughs> ja, inte jag heller alltså. Det är obegripligt alltså. Nej. Tack och lov så är det inte mitt problem hur han ska klara om det. Så det skiter och fullständigt det är Nej, men, annat men, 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 men alltså Jag blir jag, jag lite bedrövad av kommentarsfältets samstämmighet. Det är Några få mm. röster som tycker liksom, att ah, na, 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 na. sådär dum är han inte. Och, och det, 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 jag, jag delar den alltså, uppfattningen. Att han, jag, det, jag har inte, inte ja, lyssnat. Alltså, det vi har rubik åtminstone att han i nuläget. Nej men alltså vi, vi vi har ju ändå läst upp några draper från hans sida alltså litani mm. litanier av eh, eller vad ja, ska vi säga tveksam ja tveksam prosaisk eh, materialism alltså så skulle vi kunna säga också. År... Ja, det kan man säga. Ja, kvalitet ja, Åren med Donald Trump emellertid nu då, som president var en mardröm för Alex. Jag minns när jag vaknade med ångest varje morgon famlade efter nyhetsappen för att se vad han hade gjort under natten. Jag minns stormningen av Kapitolium den 6 januari 2021. Den där som alla eller CIA, och FBI och Justisdepartementet mm. håller på att torska för nu. Jag följde den som många andra live via någon av de amerikanska nyhetstjänsterna. Det var en kväll i Sverige och en regntung eftermiddag i Washington och jag satt som förhäxad vid skenorna hela den natten. Och När allt var över fanns, där, eller fanns det vid sidan av rädslan och sorgen hos mig känslan, också en känsla av att lättnad. Jag visste att det här var slutet för Donald Trump som politiker. Detta att först försöka påverka valutgången och sen försöka störta demokratin, det reser han sig aldrig ifrån. Jag kände lättnad över att mardrömmen Trump äntligen var, över. äntligen var över. Och Jag såg också hur ledande republikaner tog avstånd ifrån honom. Strax därefter minns jag eller minns ett känslomässigt tal av republikanernas senatsledare Mitch McConnell där han höll Trump direkt ansvarig för stormningen. Och Jag tänkte då att republikanerna kanske kunde överleva Trump sätt hitta på sätt att Ja... Och så kom nästa slag mot Trump. Nu förbereddes alla rättegångar mot honom. Allt från valpåverkan till konspiration och konspiration till bokföringsbrott med hyschpengar. Nu kom allt ikapp honom. Det verkar inte bara som att han aldrig skulle kunna kandidera för att bli president igen. Han skulle sannolikt få sitta åtskilja år i fängelse. Och plötsligt stod han där igen, som Republikanernas kandidat i ett nytt presidentval. Vad som hände sen kan jag knappt beskriva, även om jag följde det väldigt noga. Hur brottslingen bet sig fast i det republikanska partiet, behöll greppet. Ledande republikaner upprepade hans lögner om valfusk. Trumps advokater lyckades med att försena rättegångarna så att de skulle äga rum efter valet, så att han vid en valvinst skulle få immunitet. Ja, och plötsligt så stod han där igen, Så republikanernas kandidat i ett nytt presidentval. Några hoppade tänds tänts och släckt. Biden som hoppade av, energin och glädjen runt Kamala Harris och Tim Walz där i början. De dansade leende in på blåa scener. Trump är weird och det finns hopp för USA. Men så kom vardagen tillbaka. Trumps nötande av lögner till vilt jubel. Kamala Harris allt diffusare, det heter mer diffust, mm, eh, diffust ah, politiska person. Trumps brutala tydlighet. Och nu är vi här, två veckor till valet. Och det går inte att läsa opinionsmätningarna på annat sätt än att Trump faktiskt vinner. Och, och, ja, och ja, att allt ska börja om. Ja, att han står där än en gång men även i luften. Hans bistra uppsyn i novembernatten och plötsligt kommer minnena tillbaka från 2016. Den där nästan overkliga morgonen när Stockholm vaknade upp till en meter tjock snö och, och Trump hade vunnit valet. Jag, jag minns nu hur, hur dåligt jag mådde av det som kom sen. Eh, av de obrydda lögnerna, människosynen, invandrarhatet, våldsvurmen, Flörtande med de högerextremistiska krafterna i, i, i USA och diktatorerna i omvärlden. Jag minns att jag vaknade varje morgon med ångest. Famlade efter nyhetsappen för att se vad som hänt under natten. Vad har han, vad han sagt nu och vad har han gjort nu? Mycket tyder på att detta händer igen. Frågan är, hur ska man hantera allt detta en andra gång? Jag är inte säker på att jag klarar av det. Kanske det är det bästa att stänga av apparna? Eh, några skulle väl säga att det är viktigt att hålla sig informerad om vad som händer i omvärlden. Det är en skyldig, det är ens skyldighet alltså att göra det. Men jag vet inte. Jag fattar inte hur det ska gå till att genomleva den här mardrömmen i fyra år till. Det luktar svensk självbildsrevision. ja Det gör det faktiskt. Mm. Och så jag får också säga så Vi har lite olika minnen av de fyra åren under Trump faktiskt. Jag och Alex von Lerka. Mm. Vad jag kommer ihåg så har det varit fred det var inga nya krig och sådär och jänkarna fick det jättebra ekonomiskt. Då. Mm. Ja, även, det. Även, även om det var samma skitsystem alltså. Men det, ja, det, det kan så man lyckades han det, ändå. Ja, men man kan säga så alltså, det var väl just det som... Han tog ut, tog ut de sista kreditkorten och brände dem. Det, det gjorde han, det är inte klart. Ja. I full medvetenhet. Det, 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 det skulle man kunna säga, precis. Ja. Det kan man göra. Och, och ja, vi kommer ju tillbaka till centralbanksdiskussionerna. Mm. Ja, och det verkar så precis som att är nisse varit i farten ordentligt alltså. Mm. Ja, jag såg, jag såg faktiskt den i natt. Mm. Det, det den, sista, va? den sista, sista kvarten, den gick inte. Ja, av. Och sista tio minuterna, kvarten där. Är, mm. ja. ja, men vi hoppar till lite till 2012 då. då. Eller rättare mm. sagt det gör vi inte, men vi säger så här. Fettula är död, CIAs mest kända asset. Liksom. Ja. Och, som gjorde för att vila i frid just Ja, tiden, lite ja. grann sådär. Mm. Frågan som reser sig i det sammanhanget är väl då var, var liksom, varför gick inte Turkiet rakt på mål då eh, på den djupa staten, alltså 2016. Därför att det var inget läge för det då. Det var för utbrett. Det här måste göras koordinerat med omvärlden. Måste takta. Ja, så är det. Den muslimska predikanten ja, Fethullah Gülen är död enligt bland annat turkiska Hürriyet. Hurjet, hurjet. Gülen har varit i exil i USA i 25 år och president Recep Tayyip Erdogan har pekat ut honom som hjärnan bakom bland annat kuppförsöket sommaren. 2016. Och, och Det var ju alldeles efter den här, ja, någon nedskjuten bombkärra där från Ryssland. Mm. Ja. Turkarna sköt ner ja. Mm. Och, och, ja. Han var helt galen då, eh, Vladimir Putin, och, och, men han besinnade sig och, och skaffade S-400-system till reserpipe istället. Skratt, ja, ja. Exakt. exakt. <laughs> mm. Turkiet ja. sköt ner ett av Rysslands jaktplan, så Ryssland bestämde sig för att stänga ett försvarssystem är Deras då mest avancerade också. Ja, ja. ja, men det kan ju visst bli så, det vet man aldrig. Det är uppenbarligen kan det ju bli så. <laughs> Fethullah ja, har gått till sin själshorisont horisont och det blir jag lite trött på som vi skrattar åt nu. Att, jag menar, det, det skiter folk i på något vis att de gjorde det där. Det kan man säga sig för, för alla som åtminstone har putsat på skor då i militära sammanhang. Förstår ju liksom att det är inte det man gör det första man gör då. Nej, det är ju inte det. Nej. Äh. Ja, och, och han jag, har gått... jag, har, jag har aldrig putsat militär. Jag, jag vet inte hur man ska tolka det här. Alltså, Fethullah Gülen har gått till sin själshorisont och så själsligt vidsynt verkar han ju inte ha varit i alla fall. Och, och det skriver Ebu Seleme Gulen om sin farbror på ex Må Allah ha förbarmande över honom, fortsätter han om den kontroversiella 83-åringen. Turkiska medier rapporterade att Gulen, eller Fethullah Gülens hälsa varit dålig på senare tid. Med diagnoser som djursvikt, diabetes och demenssjukdomar. Ja, den så kallade Gyllenrörelsen grundades Gylen, av Fethullah i slutet av 1960-talet, i en anda av islamisk opposition till regeringen i Ankara. Under åren har organisationen byggt upp en del infrastruktur för exempelvis utbildning och andra sociala institutioner och gjort sig berömd för sina stora ekonomiska Tillgångar? <laughs> <laughs> det var lönande att I predikant. Jag jag ja, men också ja som... det kan vara det. Mm. Men också som utpekad för flera illdåd, exempelvis en sprängning av en bokaffär i Sem Dinli 2005 och mordet på journalisten Rant Dink 2007. Turkiet har tillskrivit gruppen ansvar för långt filmbrott brott än vad den har erkänt. Och Sedan 2016 är den terrorstämplad i landet, som då utsattes för ett kuppförsök. Senare terroristklassades, terroristklassades man också i Gulfländerna och Pakistan. Fethullah Gülen själv har dock varit i exil i amerikanska Pennsylvania sedan 1999 och där varit en slags bricka i det diplomatiska spelet mellan länderna. Också i Sverige har rörelse figurerat i nyhetsrapporteringen på senare år, särskilt då i samband med NATO-ansökan. I sin kravlista för att godkänna ansökan skrev den turkiska regeringen att Sverige bland annat måste vidta kraftfull mer kraftfulla åtgärder mot rörelsens ekonomi och medlemmar. Varför? Det är väl inte så ändå att man håller på att vaska pengar åt de här, tror det? Nej. nej det tror nej, inte jag. Nej, de har egna bankerna, kanske. Aa, så ja bara. så måste det ju vara. Ja. ja mm. Ibland går det lite väl långt alltså. Ja. Ja och så kommer vi till det här med fotbollen. För det var lite lustigt i lördags. Mm. Eh, träffade lite folk sådär. Och, och, eh, någon i, i sällskapet hade då ansvaret för en sån här äh, superettan och, och, och allsvenskan. som ja, mig! Ja, men det är det. Fråga mig lite fotbollsfrågor. Då, då, då hade det var, ble, blivit så här vid något tillfälle här förleden då att eh, myndigheten, Polismyndigheten hade alltså ställt krav på 12 ordningsvakter och, ja, och det hade de kommit med dagen innan. Liksom. De hade glömt den där handläggningen och de drog de till ordentligt med 12 då och, och, den är ansvarig då för den här fotbollsklubben den ju, den får ju liksom inte ihop tolv, nu är ju mer än vanligt. Och, och, och nej, det finns inte en chans liksom. Sådär. Ja. Och, och, och då hotade de med, med liksom att... Ja, nej, då får ni inte, inte spela liksom. Ja, men det, så, då jag får jag ju vända mig till förbundet och se vad de säger. Men då, då vek sig polisen. Och, och det här är inte så länge sedan alltså. Mm. Det är en nutid alltså. Mm. Och, och klockan 14 då igår. Nej, eller igår... Var det, det var väl igår kväll va? Tror jag det är. Ja, Hur som helst. Klockan, alltså, klockan open 14 open. idag, så mm. nu alltså, så återupptar derbyt betyder tomma läktare på Tele2 arena i, i matchminut 76 och ställningen 2-0 till Hammarby. Söndagens mars spelas inte klart med anledning av, en inskjuten från, av inskjuten pyroteknik från Djurgårdens klacksektion och minst en brännskadad person. Eh, polisen upplöste den offentliga tillställningen efter matchmöte, vilket aldrig tidigare skett i herrarnas fotbollsallsvenska historia. Och Jag vet inte om det hände i Superettan, det vet inte jag. Men eh, Efteråt uppstod ett ordbråk där Hammarbys säkerhetschef Göran Rickmer de håller sig med sådana, alltså de här fotbollsklubbarna. Kritiserade polisens beslut. Per Engström, sektionschef vid nationella operativa avdelningen, NOA, med, menade att Hammarby inte vidtog nödvändiga åtgärder, vilket föranledde polisens beslut. och Intresseorganisationen Svensk Elitfotboll, SEF, det de, de är de här klubbarna då, som företräder klubbarna, står på Hammarbys sida. Vår bedömning var att matchen skulle kunna spelas klart och då ställde vi oss bakom det som Vi säkerhetschef har sagt. Då. Och det, här var också sån, nej, det här är en sån säkerhetschef som berättar det här om den tidigare historien för mig. Då. Han menar att polisen inte följde det tillvägagångssätt som var bestämt före säsongen. Fjolårets allsvenska kantades av rubriker om läktarskandaler. Det är ju inte den strategi som vi kommer överens om med polisen utan vi har jobbat efter en exkluderingsstrategi där de som begår det som begår överträdelser ska stängas av. Nu väljer polisen att gå ifrån den strategin. Vi behöver ta reda på om det här är en ny strategi som vi inte har varit med på. Redan före skandalderbyt var det bestämt att fotbollens företrädare ska träffa idrottsminister Jakob Forssmeds kristdemokrater om ett par veckor, den 5 november när det är val i USA också, dessutom. Mm. Mm. Ja. Mm. ja vi kan ju säga så här att stora folksamlingar kommer vara Säkert Om man ska säga så här ur ett samhällsperspektiv att undvika och då kan vi... Jag vet ju inte hur det blir naturligtvis men... Jag, jag vet mm. ja. Vi hade ju förhoppning att kunna gå dit och prata om en Mer positiv trend rent generellt Inom allsvenskan. Ja, vi har vi haft ett antal matcher i där där vi i, inte är nöjda med utfallet och då får vi se vad som händer på det här mötet, säger Lindvall. Ja, och, och innan det så vet jag från samma källa att de här säkerhetschefernas statisti, incidentstatistik, den är de ju rätt noga med. Alltså. För, för de vet ju att det här står runt hörnet. Alltså. Mm. Men, men det verkar precis som när de säkerhetscheferna lägger ihop sin statistik och de är ju rätt noga vad det är för typer av incident och sådär. Då visar det sig att, ja. Då tar då, när de skriver att det var faster Asta 83 som snubblade med varmkorven. Sådär, då, då, då har det varit en läktarkravall alltså. I den det polisiära bokföringen. Lite olika verklighetsbeskrivningar. Men det är första gången annars. Igen, så det ska vi inte ja, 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 ja. ja. Sen kommer en jättekonstig artikel. Och jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Det här säger ju... It speaks volym alltså. Det säger massor egentligen. Kanske man ska tänka. Rubriken är så här. Så här naivt får Sverige är inte vara. Och det är vänblad alltså. Han som brukar chatta om sidapengar hela tiden. Mm. Mm. Jag har inte läst artikeln. Så ah, de det, bara... det här är, är kanske eh, alltså här kan man ju dra en del märkligt dramatiska slutsatser om man tittar på det här. Det finns ju liksom, fast just de aspekterna eller de, ur de perspektiven jag tittar inte Vendelodd av någon anledning. Man kan säga att han överlåter det med varm hand till läsaren. Han leder bra fram till mål för man ska kunna välja det i alla fall. Ingen tvekan om den saken. Men han undviker att skriva det på näsan. Ska, ja, ja, precis. Alltså. Ja. Och det, börjar, det, här. det är alltså inte bara där i Deripaska eller hur man ska uttrycka det då. Så skriver jag och blinkar. Lite upp då. Oleg paska det är han med penna, ni vet. Ja, fast det här blir Som äger global. Ja, just precis. Och, och mm. ja, det börjar så här då. Den, den artikeln kritiserar inte den person som texten handlar om. Eh, människor styr inte över vilket land de råkar födas i. Eh, det rår hell, inte heller över nationaliteten på individen de råkar bli förälskade i, gifta sig med eller skaffa familj tillsammans med. Artikelns kritiska synpunkter riktar sig istället mot ett att säkerhetstänkandet i Sverige fortfarande är så outvecklat att en man född och uppvuxen i Sovjetrepubliken Ryssland med familj boende i landet kan sitta i ledningen för ett företag med ansvar för samhällsviktig infrastruktur, i det här fallet det svenska gasnätet. Artikelns kritiska synpunkter riktar sig alltså mot säkerhetstänkandet i Sverige. Att det är så outvecklat. Företaget i fråga, Nordion energi, energi, äger och har systemansvaret för det västsvenska gasnätet. Det stamnät för naturgas som sträcker sig från Trelleborg i söder till Stenungsund i norr. Via nätet förses en rad samhällskritiska industrier med naturgas. Gasen används till exempel som insatsvara vid tillverkning av kemikalier som svenska kommuner använder för att rena dricksvattnet. Det västsvenska gasnätet är mycket sårbart eftersom det i praktiken bara består av en enda ledning. Dessutom finns inga lager och all gas som kommer in i nätet kommer via ett enda rör på havsbotten mellan Danmark och Sverige. Nordion Energi är med andra ord närmast definitionen av vad som i säkerhetsskyddslagstiftningen kallas utövare av säkerhetskänslig verksamhet. Sådana är skyldiga att bedriva ett systematiskt säkerhetsskyddsarbete och att säkerhetspröva personerna som arbetar i verksamheten. I synnerhet ska de göra noggranna bakgrundskontroller vid rekryteringen till befattningar som hanterar känsliga och ibland hemliga uppgifter. Men i förra veckan avslöjade tidningen Fokus att en man med rysk bakgrund arbetade som strategichef på Nordion och sitter i företagsledningsgrupp. Mannen kom från Ryssland till Sverige i tonåren och blev svensk medborgare först i vuxen ålder och var fram till förra sommaren dessutom gift med en rysk kvinna. Hon och parets gemensamma barn har nu lämnat Sverige bosatt sig i Novorossisk i södra Ryssland. Och Ja, I en hamnstad bara några mil från den annekterade halvön Krim. Dessutom visar mina egna efterforskningar, Wenblads <coughs> alltså, att mannen under större delen av 2010 arbetade i Turkiet och Kazakstan och gjorde då regelbundna tjänsteresor till Ryssland. Han har också rest privat till landet efter att han fick sin nuvarande befattning. Den senaste resan gjordes 21. Uppgifterna bekräftas av Norden. Både, att både privat och professionellt ha tydliga kopplingar till Ryssland är enligt flera säkerhetsskyddsexperter jag talat med mer än tillräckligt för att vara diskvalificerad för en högtjänst i en säkerhetskänslig verksamhet. Ja. Nyligen fick till exempel en man, född och uppvuxen i Danmark, lämna sin anställning i danska försvarsmakten eftersom hans morbror råkade bo i Moskva. Ja... Av detta drar säkerhetsexperterna två slutsatser. Antingen bedriver Nordion Energi, trots ansvaret för samhällsviktig infrastruktur, inget ordentligt säkerhetsskyddsarbete. För i så fall borde samtliga befattningar i företagsledningen ha varit säkerhetsklassade. Och, och den Rysslandsfödde mannen skulle inte ha klarat säkerhetsprövningen. Är det att han är ryss då som gör att han inte gör det? Utan det... Mm. Ja. Det, det, och, och det bestämmer politikerna om han är vad han är då antar jag? Det måste ju vara så? Ja, han har ingen, inget att i om i den truckan. In, inte, inte bolaget heller då uppenbarligen. Ja. Nej. Eller så har mannen genomgått en säkerhetsprövning men av outgrundlig anledning ändå godkänts för den strategiskt viktiga tjänsten. Jag har. Ja, det bedömdes det kanske inte som så farligt att han var född i Ryssland? Eller? Nej, kanske inte det. Skulle, det. skulle det kunna vara så? Jag vet inte, men det är det som ligger i farans riktning som jag läser det. Mm. Båda scenarierna är i alla fall oacceptabla i ett läge där Sverige och mm. Europa i praktiken, befinner sig i, pågående, i praktiken befinner sig i ett pågående hybridkrig med Ryssland. Vet, det var ju jag, faktiskt extremt sant. <laughs> ja, men inte bara det, ska, är det. Är det något sånt man ska skriva? När, jag vet inte. Men okay. Det kan man ju diskutera, ja, men nu står det ju. Ja, ja, det. Men nu står det här, alltså. Vi är det, mm. ja. I, I vilket Ryssland bland annat riktar in sig just mot energiinfrastruktur och systematiskt använder den ryska diasporan som en resurs för påverkan. Dessutom är säkerhetskänsliga verksamheter enligt lag skyldiga att kontinuerligt följa upp säkerhetsprövningar av alla medarbetare. Anställdas lämplighet ska omprövas om det finns anledning till det, som det heter i säkerhetsskyddslagen. Mm. Båda sidor. Ja, vi har, ju, vi ja. har haft koncentrationsläge förr i det här landet så... Energimyndigheten har övergripande ansvar för säkerhetsskyddsarbete i energibranschen men där vill man inte svara på om man har gjort någon tillsyn av Nordeon, eller hur man ser på uppgifterna i fokus. Presschefen Ola Westberg skriver att myndigheten varken kan eller bör besvara dina frågor. Eh, nej, det kan man kanske tänka sig. Det ska väl inte, det gå, så, ja, det ska väl inte gå som Ekobrottsmyndigheten? Nej nu har det inte gått så för Ekobrottsmyndigheten men det, det flaggas lite för mig. Nej men det flaggas för det. Ja. Mm. Mm. det är lite jag skulle inte, inte bli förvånad om det faktiskt går så för Ekobrottsmyndigheten. Nej, det verkar lite molomsk helt enkelt. Ja. ja. Eh, vad, både... det gäll, vad det gäller den här myndigheten så kanske de kan få lite förvaltningsassistans. För ja, ja. Både Energimyndighetens och Nordions svar vittnar om att de besitter något slags säkerhetsmedvetande men bakom sekretess kan man gömma många saker både information och, som faktiskt behöver skyddas och missförhållanden man inte vill att någon ska känna till. Mm. Det är ju det med sekretess ju. Ja. Ah. Mm. Ja. Faktiskt ja. Tänka sig. Ja. Jag vet inte ja. Det är konstigt. Sidan ska nog de hade med sekretess. Ja. Ah. Eftersom det är Wennerblad. <laughs> Eller heter det. Ja, heter han. Ja. ja, lite grann så där Och eh, när januari sjätte incidenten kladdar ner både Justitiedepartementet, FBI och CIA. Alltså, då, och det kommer strax att ske. Då kommer historiens vingslag, alltså tids då kommer det att dåna där dem. fan, alltså. Mm. För om de var inblandade i det nu, har de varit ja, inblandade i inblandad vi... något tidigare då? Ja, Det vet man inte. <laughs> Nej det vet man absolut inte. Nej. Vi får väl titta på det i så fall. Kanske. Ja men eller hur. Ja. Och Hans Dahlgren där det är ju en sån här evig ja, bakom mm. draperier-figur. Då, då. Mm. Han noterar i boken att han kallas för Musslan. Det vet jag en som heter Musslan Karlberg som gjorde på Must en gång i tiden och Han var känt för att snacka för mycket men, men här är man tydligen i, i tidningarna och viftar med att det gjorde visst Dalberg också då, Dalgren Ja och, och vad har du kommit fram till? Han skriver sina memoarer nu. Ja just det precis. Och det tar man upp lite olika saker. När det gäller Olof Palme så säger han så här då. Det är klart att om de hade haft livvakter nära sig så tror jag inte att det här hade hänt. Och då, då tänker jag ibland förstås och, och varför sa inte jag till om att det var för dåligt med bevakningen och, och varför så hade han uppfattningen att det var för dåligt med bevakningen? Alltså, ja, han pratar ju om... bevakning är ju dålig bevakning. <laughs> ja, men varför hade han den uppfattningen att det var en dålig bevakning? Det måste ju vara i, i, i form av något hot och en hotbild som han upplevde existera. Visst. Det är ju konstigt. Och Dahlgren beskriver i boken att Anna Lindh ville tala med honom om framtiden i flera tillfällen. Och Han återger också hur han kontaktades av en medarbetare till den dåvarande statsministern Göran Persson. Medarbetaren sa att kollegorna i regeringen inte riktigt gillar att Anna blir så populär. Vad var det? Ja, det undrar jag också, säger Dahlgren. Jag tyckte kanske inte att det var något, att det var fel att man var populär som statsråd. Jag måste ju tro på vad vederbörande sa till mig att det var någon, någon eller några som tyckte så. Ja, det, det, det var ju lite så grann med Anna Lindar så var det väl några egyptier va? på Bromma flygplats och CIA. Var det inte så? Och lag har vi hittat i alla fall en gemensam nämnare till Olof Palme-grejen där. För det var ju trots allt säkerhetstjänster som skulle vakta honom. Så är det ju. Mm. Och, och kanske Dahlgren hade på känn att det var just lite klent med bevakningen och lite mera underrättelsetjänster närvarande. Det är ju inte helt omöjligt. Nej, det kan ju vara så. Eftersom det står i Svenska Dagbladet idag. Mm. Mm. Ja. Konstigt alltså, det framgår inte riktigt vilka det var. Harvardaffären, kommer en till sån här. 84 är ett exempel. Olof Palme var ombedd att hålla ett föredrag han ville inte ha något arvod men bad Hans Dahlgren fråga om sonen Joakim kunde få möjlighet att studera en tid på universitetet. <laughs> När det blev känt ledde det till anklagelser mot eh, Palme om skattefusk som han torskade på. Det publicerades av Jan Guillou. Det handlade ju inte om pengar men jag, jag borde avrått Palme från att ta upp frågan om Joakims studier. Jag borde varnat honom. Nu gjorde han ju inte det heller. Nej det är mycket han borde ha gjort som han inte gjorde. Tycker jag. Ja det har ju inte gått så bra. För, liksom. Och det här skedde alltså i samband med att Ja, det var lite perestrojka-grejer. Gorbatjov och det var lite Ronald Reagan samtidigt också. Och det var lite det var... snack om att det kalla kriget kanske inte var så där jävla varken kallt eller varmt egentligen. Utan det var mer en ekonomisk pryl för att hålla åh, efterfrågan uppe hos allmänheten på det militärindustriella, kom... militärindustriella komplexets produkter. Mm. Det är också samma tid med OXE-växlarna i Kina. Och... Henka sig! Kom nu! Papan, alltså <laughs> Alltså nu vet jag i alla fall en alltså, företagsstruktur som är inblandad i alla de här sakerna. Och det kan man mm. säga så här. Det är ju lite konstigt faktiskt. Det finns ingen annan som är inblandad i alla de där. Nej mm. För det fanns i stort sett ingen annan <här> innan jag i ja, men du... Det... All... Och, och, och 40 år efter det så har vi två mm. företag som är kapabla att bygga de här. Fem mm. och sex G och allt. Mm. Mm. Jag vet inte. Jag tycker vi, den här kartan börjar faktiskt bli lite sådär... Ja. Uh... Ja, alltså det, det ser väl ut som antingen, antingen så byter djupa staten skrud eller så är det, är det kört för dem. Ja. Det, är det, det, är det med telekom och informationshantering, det mm. är fan hyfsat viktigt ändå i det, allt det här. Mm. Mm. Ja, det där är ju speciellt. Ja, det går bra i alla fall för den djupa statens marionetter. Eller kanske inte riktigt så bra. Ja, vad säger man? Lady Charles höll jag på att säga, men kung Charles den tredje. Ja, han åkte till Australien och blev utskälld. Ja och, och han är fortfarande den forna kolonins, ja, Australiens statsöverhuvud. Han skälldes ut efter noter vid en mottagning i parlamentet i Canberra. Ge oss vårt land tillbaka, ge oss vad ni stal från oss, skrek den oberoende senatorn Lydia Thorpe under en mottagning för Charles och drottning Camilla. Thorpe fördes strax bort men, men han med Europa att Charles, som också höll tal, inte är hennes kung och att Australien inte är hans land. Thorpe, som tillhör ursprungsbefolkningen, vände ryggen till när God save the Queen spelades. Hon fördömde det, enligt henne, folkmord som britter och andra europeer utsatte ursprungsbefolkningen aboriginerna för. Uh, Australien var en brittisk koloni i mer än hundra år men blev i praktiken självständigt 1901 men har fortfarande den brittiske monarken som statsöverhuvud. Man kan väl säga så här, en inte betydlig del av jurisdiktionerna i det där landet mm, lyder under brittiska kronan, så är det ju också. Under kolonitiden dödades tusentals aboriginer och många andra tvångsförflyttades. Mm. Ja, den siffran var nog inte väl tilltagen i alla fall. Det var tusentals. Den är inte fel. Men det var nog mm. många tusentals. Misstänker. Ja, det tror jag också. Mm. Väldigt många. Varför skulle det inte vara det där? Jaha, Ja, nej, det kan man ju fråga När det har varit så överallt. Ja, alltså. exakt. Alltså. Mm. Och, och nu kommer det, Korre. Nu kommer det. Här kommer det dessutom. Aj. Ja, och det här är inte liksom inte klokt faktiskt. Och jag vårt pensionssystem är ett lutande PISA-torn? Ja, det kan man väl säga så här. Det består av en massa skulder som är någon annans. Statliga bidrag står för en fjärdedel av varje utbetald pensionskrona till, vanlig, till en vanlig pensionär, enligt en ny rapport från SPF sen i Seniorerna. Vi går mot ett grundpensionssystem säger ordförande Eva Eriksson och det kan man nu ganska så säkert säga att så är det ju. Mm. Ja, det allmänna, den allmänna pensionen blir allt lägre men politikerna har hittills varit lapp och laga istället för att lösa grundproblemet. Nu är det ju en fråga om vad man anser att grundproblemet inte är för något. Vad det är för någonting egentligen i verkligheten. Det kan alla som lyssnar på det här vara eniga om på det viset. Men, men, men nu måste man ta det här för en lite vidare krets och då måste man minska på precisionen i problemformuleringen, måste bli lite mer fluffig och luddig. Mm. Och när man tar det för vidare krets så ska man inte glömma av vad Göran Persson sa när det här pensionssystemet sjösattes. Mm. Mm. Då blir, kommer inte folk bli så glada om de förstår vad vi Nä. har gjort. Nej, mm. när de förstår vad vi har gjort så kommer de inte bli så nöjda, sa han. Och mm. var det var ju 30 år sedan. Mm. Nu måste de agera för att rädda pensionssystemet, i är huvudbudskapet i rapporten från SPF Seniorerna. Men pensionssystemet är ju liksom oräddningsbart. Alltså. Ja, ting. Mm. Det är ett lutande pisarton då. som håller på att falla ihop, säger Eva Eriksson, ordförande för SPF Seniorerna. Rapporten visar att staten varje år skjuter till över 50 miljarder kronor till pensionssystemet. Bland annat har skatten för pensionärerna sänkts i flera steg sedan 2008 och sedan 2021 finns ett särskilt tillägg till en inkomstpension. Då. Ett autonomt system vill man ha. Alltså enbart den sänkta skatten i form av höjda, gru höjda grundavdrag står för 36 miljarder kronor per år enligt rapporten. Ändå fortsätter nivåerna i den allmänna pensionen att falla. Ja, De investerar på börsen den där ju, i fall till exempel. Mm. Mm. Ja, mm. vad kan gå fel? Ja, vad kan gå fel? Jag blir förfärad när jag ser hur mycket statliga pengar som har lagts in i ett fristående pensionssystem. Det vore mycket... Jag blir förfärad när folk pratar om pengar utan att veta vad det är för något. Ja. Det vore mycket bättre att se till att folk tjänar in en allmän pension som de kan leva på, säger Eva Eriksson. Eh, kära Eva, säger jag då. Eh, det är kanske dags att förstå att de här pengarna, som det som, vad, du, vad som du uttrycker som pengar, är eh, räntebelastade skulder, enskilt kontrollerade. Och Det gör så att det här är alltså en skulddriven ekonomi. alltså Det är inte så att de här pengarna blir så att säga skuldfria till principvärdet. Bara för det är att precis det inte Precis alltså. Det finns ett finansiellt tillväxtkrav. Ja exakt så alltså. Ja. Hon påpekar att en helt central princip när pensionssystemet sjösattes i mitten av 1990-talet var att det skulle vara autonomt, alltså oberoende. Ett helt fristående från de statliga finanserna. Politikerna har aldrig sagt att man har övergett den principen. Men det är i praktiken vad som har skett alltså, säger hon Eva Eriksson. När, Eh, om det är så att pensionssystemet, liksom. eh, att pensionssystemet inte håller, måste, håller, då måste man säga det. Man kan inte bara, både säga att man vill hålla fast vid de här ursprungliga principerna i systemet och, och samtidigt skjuta till mer statliga medel. Ja, det, det är ju det, alltså, Eva, kära Eva, alltså igen. Det, det kan ju vara så här att de, de som för då, så säga, semantiken eller retoriken kring det här ändå på något vis, kanske som Stefan Ingves har på känn att det här, ja, det är vad det är helt enkelt. Det ska ändå i samma låda som katten skiter alltså. Jo. Det är så. Det är så. Ja. Och, och det är klart att om man då som Eva då är, ja, på något vis involverad i, i de här äh, grejerna då och sen inte har sagt till att det är så. Mm. Det är möjligt att någon vi åtminstone initialt, kommer att tänka, kunna tänkas bli lite... Ja, och kanske inte missnöjd, men eh, ja höja på ögonbrynen i alla fall. Kanske. Det är inte omöjligt. Det skulle kunna vara någon som blir jävligt missnöjd också. Det, det är inte heller omöjligt. Nej. Nej. Eller hur? Nej. Ja. ja. Det vet ju inte vi, så där, för vi känner inte henne. Nej Ja, om det inte håller så måste man säga det. Ja men säger man det så måste man förklara varför. Och förklarar man varför så kommer folk på att det, ja det håller inte alls det Ett Jävla moment 22. Ja. Det är som Annika Vins säger, det ja. är inte lätt att förklara det här så det blir pedagogiskt värt. Nej, nej, nej. Den statliga finansieringen betyder enligt rapporten att för en vanlig pensionär, medianpensionär då, då är det statliga bidraget för var fjärde utbetalt pensionskrona motsvarande då cirka 3850 kronor per månad. Och, och vi är alltså på väg mot folkpension. En effekt av att den allmänna pensionen i relation till inkomsten blir allt lägre är att skillnaden mellan allmän pension och garantipension minskar. Ett 40-årigt yrkesliv betyder inte att man kan räkna med en pension som ligger ligger över garantipensionen som ges till den som inte har tjänat ihop någon pension alls. Alltså. För tre av fyra av dagens och framtidens pensionärer lönar sig inte att arbeta för sin pension, främst på grund av att höjningen av garantipensionen samtidigt som inkomstpensionen inte har förstärkts, konstateras i rapporten. Det betyder att vi går mot ett grundpensionssystem som den gamla folkpensionen, säger Eva Eriksson. Ja, och, och det kommer ju en glad överraskning till det när alltså försäkringssystemet kommer och det ska jag lägga till det, för jag vet inte om jag om vi kommer fram, hinner fram till det. Men då har Brics, när man skaffar sig någon, någonting som heter reassuranssystem, eller försäkringssystem. Det innebär att eh, alla kostnader som drabbar då, eh, ja, försäkringsgivaren fördelas ut över försäkringskollektivet. Och, och det har man förmodligen inte gjort av den anledningen att man tycker det är bra att få Västerlandets betalningsåtaganden i knät. Så kan det ju faktiskt vara. Mm. Mm. Det skulle man kunna tänka sig. Det skulle man kunna tänka sig ja. Ja. Mm. Ja på måndagen kom besked att inkomstpensionen nästa år höjs med 4 medan garantipensionen ökar med 2,6 Många pensionärer har fortfarande tappat i köpkraft de senaste åren. SPF-seniorerna vill att politikerna nu på allvar tar tag i den här frågan om att stärka pensionssystemet. Ja. De har inte tagit tag i det valutafinansiella systemets skuldmätnad så jag vet inte. Och innan de gör det så tycker de att det bara hålla kätten om pensionssystemet. Ja, lite så. Ett första steg kan vara att säkerställa pensionsavgiften som varje löntagare betalar in i systemet till 18,5 procent istället för nuvarande 17,2 procent. Det skulle dessutom bli billigare för staten. Enligt SPF Seniorernas rapport skulle det kosta staten ungefär 25 miljarder jämfört med dryga 50 miljarder som det kostar statskassan att hålla systemet under armarna. Nej, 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 nej. Ja... Vi har ett schysst pensionssystem men det kräver att man vårdar det. På längre sikt behöver kanske avgifter höjas ännu mer om man vill säkra ett stabilt pensionssystem, säger Evis det. skevis. det är så här alltså. De sitter i Northvolt aktier till exempel och, och ungefär samma ja, stenhuggna värde alltså. Ja, Det är ju det ena eller andra, det är helt binärt så det kan jag gissa. Ja. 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 Om man inte kan, kan komma överens kan ett rättvist, rättvist allmänt system, där en pension som arbetat i 40 år kan känna sig trygg med att man får en pension man kan leva på, ja, så, så kan vi lika bra ha, gärna ha privata pensionssystem. Ja. Men de här privata pensionssystemen drivs av vad då för någonting? Vad är det för syfte bakom driften? Altruism. Ja rätt, ja, rätt, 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 <laughs> rätt, rätt, rätt. Ja. ja. SPF Seniorernas rapport presenterade på seminarier den 22 oktober. Eva Eriksson kommer att diskutera innehållet med bland annat socialförsäkringsminister Anna Tenje, moderat och Håkan Svärdman, pensionsexpert på Folksam. Håkan Svärdman har läst rapporten och reagerar särskilt på uppgiften om hur mycket staten varje år skjuter till alltså, för att hålla systemet under armarna. Det ska ställas mot att en renovering av systemet hade kostat en bråkdel av den summan. Och, och då har man ju från politiskt håll valt att vara principlös och istället satsat på tillfälliga lösningar som till exempel skattesänkningar. Alltså är det verkligen gjutjärnssäkert värde på allting som sitter investerat i eh, finansiella tillgångar? Inte riktigt allt men större delen. Ja, Jag vet inte, det här är ju liksom... Mm. Det kommer att dränera. Nej, ja, nej, alltså, nej. Det, det är jävligt... Han tror att den politiska låsningen kan bero på att riksdagens pensionsgrupp arbetar och hur de arbetar och beslut rörande pensionssystemet måste få stöd av samtliga partier. Ja, ja det kommer nog, men det har mer med Riksbanken att göra och förtroendet för det här systemet att folk inte riktigt begriper vad det är för någonting. Mm. Det kan man ju säga. Och när de förstår systemet så tror jag de kommer skita i pensioner och kräva medborgarlön mm. till slut från start. Ja. Socialförsäkringsminister Anna Tenje, moderat, säger i en kommentar till Svenska Dagbladet att det måste bli tydligare i pensionssystemet. Det lönar sig att arbeta. Hon talar om respektavståndet. Skillnaden mellan intjänad pension och garantipension måste öka. Var inte det svenskt så att Jo. då. Respekt, ja. skillnaden mellan intjänat pension och ja, Men ja. svensken är inte girig. Nej, nej, nej. nej, nej. Och, det handlar och, inte så nej. mycket om sådana saker. Nej, det svenskar. handlar inte alls om det. Alltså. Ja. Och hur gör man då för att det här ska bli riktigt tydligt då? För, för att svenska pensionärer ska ja, lära sig hålla käften istället och innan, eller, ja, tänka efter innan de öppnar käften. Och gnäller. Det är det ja. Och då tog jag en artikel här eh, ja, som i, ja, lustigt nog kom idag också. Men jag la till lite grann och det, det står så här. Ödesvecka väntar om våld ska överleva. Det måste alltså till mer pengar. Oj, och Det är fortfarande oj. Svenska Dagbladet och bägge artiklarna på samma då. Ja och över varandra. Och, mm. Mm. Så. Och mm. Ja, jag vet inte vad man ska. Jag börjar så här istället. Kinesiska Kattel är idag världens största batteritillverkare, men konkurrensen är hård och för att behålla sin position krävs det ständig utveckling och förbättring. Ett konkret exempel på vad Kattel arbetar med ger företags vd Robin Seng med sån här vanligt engelskt förnamn och ett kinesiskt efternamn i en intervju med amerikanska Blomberg. Vi har tagit upp det här vid ett par tillfällen tidigare ett antal gånger nu. Och eh, ja, vad ska vi säga? Sverige och... Jag, då... jag, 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 jag tror många kineser faktiskt gör så i affärskontakter med västländningar att de mm, mm, mm. västerländs... Västerländis... Ja. Västerländiserar. Westerländis ja. mm. <laughs> Nej men sitt, sitt namn bara för att det är fan inte många västerlänningar som Nej. Och till saken hör ju det här då att Sverige och Northvolt ligger då obetydliga 30 plus år bakom utveckling. Så det spelar ju egentligen ingen roll och, och om de får igång. Om det är alltså. så. Alltså, för det, är, det är liksom produkten som sådant när den väl ska till då. Ja, den kommer ju inte att räcka. Det är bara så. Den kommer inte att räcka till. Den kommer liksom hamna i, i något jävla... Det är precis som Facits mekaniska räknemaskiner. Man fortsatte ju att tillverka, tillverka de där jävlarna. Liksom. Och jag vet inte om det kan bedömas som någon stor affärsmässig succé, alltså så här i efterhand. Nej, jag tror inte det. Det var, det var inte ens spydigt sagt. Det är, bara tra, det är tragiskt om man ska börja säga det. Men, men i alla fall då. Och det här är lite motivations... Hygienteori alltså. Och Det här innebär ju då att eftersom man har byggt de här anläggningarna, eller den anläggningen exempel Skellefteå, och inte har stoppat in några maskiner och byggt så dyrt och allt det här. Då får vi hoppas att det där går att använda till något annat och någon köper konkursboet eller tar över det här och gör en rekonstruktion eller vad man nu ska tänka, kan tänka Så Det kan man väl tänka sig att just det här kattel då till exempel den här säng Kanske de skulle kunna vara hugade spekulanter, men visst, nej, då var det ju Wemblads artikel där. Ja. Just det, ja. vi kan inte hålla på på det där viset då. Mm. Uh, vi kan inte, mm. Sverige kan inte isolera bort omvärlden och tro att det är Sverige som sitter på vinnarhästen. Det är ju det här som är lite problemet med en befolkning som tror att man är en humanitär stormakt stor samtidigt som man säljer, har sålt mest vapen per capita genom historien alltså hur lätt som helst alltså. Mm. Ja. Med ursäkten att man måste tänka på jobben om inte vi gör det så... Är det, någon... mm. ja, det är så vämjeligt så... Ja. När krisen blir akut. Det korta svaret. När blir krisen akut? Det korta svaret. Bara något ledning vet säkert när pengarna tar slut och de är tysta. Men det finns ledtrådar. Dagens Industri skrev i torsdag Så att en konkurs är möjlig och om inte det ett kortsiktigt räddningspaket säkrade senast under den gångna veckan. Den tidsfristen har alltså passerat. Och, och, Nyhetsbyrån Blomberg rapporterar att företaget förhandlar om ett räddningspaket på drygt 3 miljarder kronor, men att det finns en risk att planen faller. Enligt SVDs källa med insyn behöver en lösning bli klar snarast. Partnern är nära en kortsiktig lösning för Northvolts finansiering, men det det är ett skört läge i förhandlingen. Eh, parterna behöver nå en lösning under den här veckan eftersom bolaget annars riskerar att inte kunna möta finansiella åtaganden, säger källan. Eh, vilka måste nå för att betala? Nyligen betalade företaget av en skatteskuld på 287 miljoner i Sverige, men det finns även betydande löpande kostnader. För det stora varslet bestod Northvolts personalstyrka över 6 000 personer. Varje månad ska lönen betalas ut och i Sverige närmar sig den 25. Då lönen vanligtvis landar på kontot. Under 2023 när personalstyrkan var 5300 personer har företaget, hade företaget i snitt personalkostnader på närmare 400 miljoner per månad. Detta enligt SVDs beräkning baserat på uppgifterna från årsredovisningen. Då de lägger bland annat åtaganden för de lån som delvis finansierar Northvolts verksamhet. Den största krediten som anges i årsredovisningen för 2023 är ett konvertibellån. Det hade inledningsvis en ränta på 8 procent. Räntan ökar dock med en procentenhet var sjätte månad. Vilka möjliga utgångar finns det då i det här? Det som nu är på bordet är är av allt att döma en kortsiktig plan. Det handlar helt enkelt om att säkra företags möjlighet att driva verksamheten vidare. Om planen lyckas återstår utmaningen att säkra en mer långsiktig finansiering eftersom Northvolts intäkter hittills har varit mycket små i förhållande till kostnaderna. Om en kortsiktig finansiering mycket små, alltså det borde nästan varit situationstecken på det. men okej. Okay. En kortsiktig finansiering är inte säker, så hamnar företaget i ett utsatt läge. Sverige kan, eh, I Sverige kan företag som inte klarar av att betala sina skulder bli föremål för konkursansökningar. Det vill ägarna sannolikt att undvika. Ett annat alternativ är rekonstruktion. I korta drag går det ut på att fordringsägare går med på att skriva ner sina krav för att undvika konkurs. och, och ja Då kanske man får finna sig att eh, Uh, som sagt, uh, ja då får vi bli kineser då, eller kanske ryssar då. Eller? Vi har ju problem... Det ja, är det säkerhet, enkelt. Ja, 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 det är ju det. Alltså. Aj, då får vi helt enkelt mm. de, de får välja. alltså, Antingen är det fred med Trump eller krig med Putin. Och, och, och sen är det jobben och fler jobb och, och, och kineser här inne. Eller också är det inga jobb whatsoever och så får vi sitta här med våran... Inte telekom infrastruktur. <laughs> Som det ser ut För den är vi ensamma med i det här landet för här finns inget Hawaii. Nej, just det. Mm. Ja, någon eller telekom i andra länder det lär vi inte kunna ha heller så det är bra med den saken. Det är nog färdighaft med den saken. Ja. Och sen vi och vi men ja. ja. Ja, och, och enligt uppgift i Blomberg har Northvolt anlitat rådgivare för att för för förbereda en sån lösning, då, med, möjligen med bas i USA där koncernen delvis är baserad. Och då kan man väl kanske möjligtvis också se en... Ja, vad ska man säga? Ett joint, joint venture där. Va? Man skulle kunna ha en amerikansk baserad finansieringslösning Delvis i det här också. Ja, Man vet ju inte. Det finns ju lite olika uppslag på det där. Och hur hamnade Northvolt här? Under rubriken Nothvolt hemliga skräcksiffror avslöjade affärstidningen eh, Dagens Industri under hösten 23 att Northvolt låg e lite efter, eller låg efter. Ursprungsplanen var att företaget skulle ha nått full produktionskapacitet under det året. Eh, men en läckt rapport riktad till företagets ägare beskrev, beskrev den krassa verkligheten. Northvolt Klarade inte riktigt. De klarade av att leverera 5 promille av den tänkta kapaciteten. Jaha. Ingen total framgång alltså? Nej, ingen total framgång. Alltså. Och alltså. Mark Duchessne, vd för något Northvolt 1 intervjuades sa sa av samma tidning i juni 24. Han medgav att det visade sig vara svårare än många trott att starta från noll och få igång en storskalig produktion av battericeller. Ja, men det var väl lite som han sa den här Robin-kinesen där. Eller kinesen Robin. Sa ju det. Att Sverige var helt värdelös 30 plus år efter då skulle sätta sig på skolbänken sa han ju. Det sa han. Ja, det var ju konstigt. Om du frågar mig så skulle jag säga att det är mer komplicerat. Frågar du det som var med 2020 skulle de sannolikt säga att det är åt helsike mycket svårare än de trodde när de inte visste lika mycket, säger Mark Duchesne. Ja, Det verkar ju vara jättekonstigt. Det är så dåligt som man nästan tror att det är med flit. Man kan säga, det hade inte kunnat bli sämre <laughs> om man så hade försökt. <laughs> <Nej>. <laughs> 5 promille av uppnådd produktion. Det, ja, det, är, det, är det måste. Få... Och det var det var en, Det, det var, en, ja, det var en, ändå. från Västerås enheten Den om jag Den det de ner, va? Ja Då låter de. Ja, de. 5 pro miljoner som levererade i eland, de ner? Ja. Som sagt, då, jag inte fan om det hade gått att göra Nä. sämre än som de försöker. Ja, och så kommer det här. Northvolt beskrivs som ett av Sveriges hittills största industriprojekt med över 100 miljarder kronor i säkrad finansiering. Den har vi gått igenom förra gången. De här. Mm. Ja, mm. En del av vad det är för någonting alltså, och hur det har gått till. En del av Northvolts finansiering kommer från skattepengar genom bidrag, stöd, lån och kreditgarantier. I projektet finns också svenska pensionspengar, AMF, folksamråd och svenska AP. Fonderna har gått in med totalt cirka 9 miljarder kronor. För mm, Skellefteå, ja visst, för Skellefteå, mittpunkten i Northvolts satsning står mycket på spel. Northvolts etablering har av Skellefteå kommun, kommun kommunalråd Lorentz Burman, socialdemokrat, beskrivs som viktig för kommunen, men även för hela regionen. Då, regeringen har sagt att den vill avsätta 400 miljarder. I, i, jaha, i kreditgarantier för ny kärnkraft. Då menar jag att man kan avsätta 100 miljarder, miljarder i kreditgarantier för den gröna omställningen. Eh, som inte bara omfattar Northvolt sa Lorentz Burman nyligen till Svenska Dagbladet. Jag vet inte om det där gröna ska vara med i det här riktigt. Jag känner inte riktigt att det hör dit alltså. Ja, oh, nej. <laughs> oh. Oh. Vi, vi kommer få. Och vi behöver för att fatta något i det här landet. Ja, det kommer vi att få för att lära oss att prioritera. Hur som helst, jag måste fan prioritera publiken. Ja, gör det. Ja. Mm. ja, jag kör på. Västvärldens krig mot Ryssland är fortfarande en hybridartad natur, alltså, men det förvandlas alltmer till ett verkligt direkt krig, säger Sergej Lavrov. Och det innebär just nu i huvudsak att Ryssland följer valkampanjen i USA och ser ännu så länge inga tecken på att de två ja, länderna kommer återgå till ett jämställt samtal efter valet. Vi måste förbereda oss på att åtgärder för att begränsa utvecklingen av Ryska federationen kommer att fortsätta under vilken amerikansk administration som helst. Samtidigt måste vi vara redo att samarbeta med vilken amerikansk administration som helst, men endast under förutsättning att samtalet bygger på ömsesidig respekt och jämlikhet. Vi borde pra prata om strategisk stabilitet med hänsyn till alla faktorer, men USA lägger in eh, ja, en trevlig slogan som vill vinna ensidiga fördelar. Uttalande från USA om beredskap för förhandlingar med Ryska federationen om minskning av kärnvapen utan förutsättningar är ondska, ett bedrägeri. Det, ja, så sagt, den här speciella operationen kan inte sluta med annat än seger och det ligger i det ryska folks intresse. Och Lavrov sa också att han överlåter det tidigare brittiska premi premiärminister Johnson samvete att förneka ansvaret för kollapsen av förhandlingarna mellan Ryssland och Ukraina 22. Ja, men jag tror vi kan lugnt säga så här att Boris visste vad han gjorde. Mm. Så är det faktiskt. Jaha. Och Vladimir Putin tackade Förenade Arabemiratets ledare för hans hjälp med att lösa humanitära frågor i den ukrainska krisen. Och ett informellt möte mellan Ryska federationens chef och Förenade Arabemiratets president Mohammed bin Sayed al nayan inleddes i Novo-Ugarjevo igår. Och Huvuddelarna då från Putins uttalanden i relationen mellan Ryska federationen och Förenade Arabemiraten motsvarar nivån på strategiskt partnerskap. Ryska federationens president kommer att informera Förenade Arabemiraten om, ja, där, om situationen i Ukraina. Ryska federationens president planerar att diskutera situationen i Mellanöstern med Förenade Arabemiratens president. Handeln mellan Ryska federationen och Förenade Arabemiraten har tredubblats under de senaste tre åren. Ryska federationens president meddelade att han den 21 oktober tillsammans med Förenade Arabemiratens president kommer att besöka en av utbildningsinstitutionerna. Vladimir Putin tackade för den Arabemiratens ledare för hans hjälp med att lösa humanitära frågor i den ukrainska krisen. Och ja, vad ska man säga? Det, det är lite som faktiskt det är. Mm. Det är och, som det är? Ja, kryptoföretagen... Och det syns här tydligare hur det är. Ja, precis. Kryptoföretagen lurade staten på en miljard. Jävla ja typ. Ja, men lite så, va? Ja, nästan. Men staten är ju vi, då lurar de oss alltså på en miljard. Ja men lite så kanske. Ja. Komma ja. hit och exploatera och utnyttja våran godtrogenhet och välvilja. Ja, faktiskt. Mm. Ett jävla beteende. Mm. Och eh, ja det här med, med skuldtillväxten. Och där ser vi järnet, Gällen och på mitten, hon ser lite förvånad ut sådär. Alltså. Ja jag vet inte. Två amerikanska centralbankschefer och en yngre förmåga där och som är mera reporter i sammanhanget. Ja men det här är lite sådär halvkonstigt för nu är det rekordnivåer på skulder och det är hej och hå liksom. Mm. Mm. Det är lite konstigt faktiskt att alla de här kanalerna inte lyckas adressera det här med skulder. Ja men alltså man måste ju kunna säga så här. Skuldtillväxtdrivet system. Mm. Är det, ja. det, kan, det kan inte vara så svårt idag? Det kan det naturligtvis. Det kan vara exakt så svårt som man gör det är helt enkelt. Ja. Det är individuellt. Det är ju ja. så. Det, det vet du. Mm. <laughs> ja. Ja. Men alltså, jag ser ut emot det. fan det kan inte vara så svårt egentligen. Men, ja, ja. Vad är konstigt. Väldigt konstigt. Det kommer nog vara det ja. och, och, och sen är det ännu mer om det här med fotbollen. Jag, får, jag man på att det är flera stycken nu va, på en gång. Så jag vet inte, Konie. Jag tror att Dels tror jag att det här kommer att blåsa... Alltså det här ja, mö, det, det ju... möt, mötet... mötet om man säger så här, då? Om det, vi säger så här, att det blir höjd beredskap. Mm. Är allmänna sammankomster i, och, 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 och hur stora som helst? Är det någonting som samhället önskar sig då? Nej, mm. mm. ah det är det inte. Där. Kanske skulle det kunna tänkas sätta vad vet jag vet vad i alla fall en punkt under en överskådlig tid för någonting som faktiskt används som förledning och verkar mot en upplyst och medveten befolkning? Det kan man hoppas på. Ja, ja det känns lite grann sådär. Alltså. Det är väl inte omöjligt. Men... Ja. Kan man, se. man får ju helt enkelt hoppas på det eftersom det är den enda, är ja. faktiskt den enda lösningen som är långsiktig hållbar. Sunda ja. skandalscener är en skam för svensk fotboll. Det är ju fan när du och jag sitter och gör, oss, äh, gör analyser på den. Du vet hur det är gott då. Alltså, då mm. ja, vi trodde ju liksom det här med liksom, när vi ska sitta och försvara de religiösa judarna. För det kommer de inte kunna göra, själv, kunna göra själva. Och nu sitter vi och försvarar fotbollen också. Här, så. Eller analysera på. Ja, men what ever ja, medan jag försvårar fan ingen Nej, det är inte jag heller ja, ja, ja. Men nej, det är sagt så vill jag också För fan vill du spela. Oh, det Odebos Ja, ja, ja Bara börjar slipper Men man ska håll, ta sitt ansvar Som medborgare i samhället Och hålla mm. en viss Ska vi säga Självslig intellektuell standard då. Ja alltså, det är så jävla svårt att förstå det är det nog ändå inte att pengar och vad det är för någonting påverkar ditt liv mer än vad fotboll gör. Det är helt säkert. Det är, finns inte så jävla mycket fotboll utan pengar och ekonomi. Nej det gör ju inte det. Alltså, Söndagsskandalscener är en skam för svensk fotboll som lär ge eko även internationellt. Ja det tror jag de säger så. Ja, beslutet att stoppa matchen var en tydlig markering från polisens polisens sida då om för att om möjligt bryta trenderna av olaglig pyroteknik och bangers på läktarna. Men även för att sätta press på regeringens utredare att komma med skarpa förslag på andra åtgärder för att minska läktarvåldet och andra ordningsstörningar. Ja, hörru du. Som att det där inte skulle kunna utnyttjas då. Ja. Mm. Aldrig skulle någon tänka sig att göra något sådant. Nej men precis. Och en eh, kärnkraftsdriven... Ja. Undervattensflaskfartyg. Vattens, under ja. <laughs> Eller ja, Ja. Ha. Och hyfsat stort också. Ja. Supertog, ja. 17 Och fan, jag menar, var finns tekniken? Varför inte låta det? Det måste ju vara bättre att låta det gå under vatten. Ja. Det är mycket lugnare. Ja, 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 ja. Ja, det är klart. Ja, och hon går inte torsk på någonting om de har maten med sig. Mm. Och jag med, den tekniken, fan de inte ens människa bor på de här grejerna. Nej nej. Det är Sen skitlänge man Det fanns ju redan, De skulle tekniken finns då att köra en båt från USA till, till Kina, hamn till hamn ham, ja. utan människa ombord. Största problemet de hade då i alla varför fall. Varför att Ja varför land trossarna? Mm. Men med det går ju att det är ju bara att möta upp och Hon kommer skicka på, och gudbar, sen skicka bort på par gubbar som kan skicka ja. land i kristning. Ja. Ja, det, det, det är lite speciellt alltså. Vi har nog inte sett slutet på den tekniska utvecklingen. Det är allt nej, möjligt nej, faktiskt. Nej. <laughs> det är nog fan en process det är med, ungefär som livet är stort. Ja. Mm. Och, och ja, det vet jag inte. Det började inte liksom Zelenskyj och Ukraina och... Jag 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 inte inte. Det. Nej, egentligen inte. Det Va, bara... Vad man kan säga det är ju konstigt nog så bara han snacka om att skaffa atomvapen. Ja, precis. Ja. Tänka så. Ja. Och... och mm. Nästan som man kan tro att det ska leda dit här. Ja, och precis. Något slag. Ja, man vet ju inte. Men... Nej. Men... men de behöver ju faktiskt ha... Isotoper som är ryska för att kunna använda dem till falska flaggor. Mm. Mm. Så är det Tror du de har några sådana typ som... Om ja, inte de har så kanske de kan få av någon som... <laughs> man vet ju aldrig. De som heter Olsson kanske? <laughs> kanske någon som heter Olsson och har någon jävla klacka med konstiga symboler på. Ja men eller hur. Ja man vet aldrig. Men man vet ju inte. Ja, Vinci och Vinci då. Så är det ju. Och eh, kaptenen på öhamnen i Krisa Kristiansö, belägen i skärgården med samma namn, 18 km nordost om Bornholm, Jon Anker Nielsen, uppger direkt att han eh, de senaste två åren tvingats tiga om man såg på kvällen av explosionen i Nord alltså. Och det är danska journalister, en grupp, som har gjort en utredning om orsakerna till det här. Och under den tidiga perioden då fick han, kaptenen enligt egen uppsaga att, ord, alltså att inte säga ett ord. Men idag kan Jon Anker Nilsen mycket väl rapportera att han fyra eller fem dagar före nordslim explosionerna upp med räddningstjänsten till Christians ö eftersom flera oidentifierade fartyg upptäcktes där med sina transpondrar avstängda och inte svarade på förfrågningar. Det visade sig att de här fartygen var amerikanska krigsfartyg. När räddningsuppdraget närmast beordrade kommandot och då vända tillbaka. Alltså. Tänk på det här nu, alltså. mindre än en vecka före explosionen verkade den amerikanska flottan i hemlighet med sina transpondrar avstängda i Danmarks exklusiva ekonomiska zon. och Hela denna tid visste den olyckliga kaptenen i en liten dansk hamn om det här. Och, men han var tystad i, i många år. Och jag undrar om han finns intervjuad av svenska, och tyska och danska utredare? Finns det någonting om av det här i utredningsarkiv Eller var det så fasta i versionen om den polsk-ukrainske dykaren Vladimir då, att de bestämde sig för att stryka över allt som inte passade in i den? Eller? När Russia Today rapporterade om Jonan Anki, Nilsens vittnesmål i ett återberättande formal, anklagades Kreml återigen av danska medier för att ha genomfört en desinformationskampanj och propaganda. Det kan man ju tänka på igen. Alltså, RT upprepade helt enkelt den danske sjömannens ord publicerade av danska medier. Och, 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 och detta med, avse med detta avseende då så är frågan hur, hur är det med Bidens hot om att förstöra Nord Stream 2 och, och Victoria Nulands löften om att stoppa den här verksamheten som bedrevs i Nord Stream 2. Och, och sen kommer det en till grej från Ryssland. Då står det så här längst ner så här. Margot, är det du också? Det jag <laughs> Ja, jag vet inte vad de... I, kan... de I de här sammanhangen... Alltså... Vad vill de ha sagt när jag får det där? Ja, jag vet inte. Helt möjligt Du kanske har en bild som du kan visa upp? Margot, är det du också? Vi förlåter dig aldrig, Margus Margot, Margot ja. en annan gång. Mm. Så. Hon har sagt en del mm. udda grejer faktiskt. Ja. Hon verkade sur när hon sa de här dessutom. Ja. Irriterade jag vet. Ja, konstigt alltså. Ja, det är ju lite fantastiskt Faktiskt när rysk media återger dansk media och blir anklagade för att ja, För en propagandadisinformationskampanj. Jarka har, har så att säga, fördjupat sig lite i det här också. De kom... På tisdagen twittrade Sikorski tack i USA tillsammans med en bild på det massiva gasutsläppet i Östersjön utanför kusten på den danska ön Bornholm. Fick båda rörledningarna betydande skador i vad som nu, tror, eller nu till stor del ses som en överlagd attack. Alltså. Och han hade inga reservationer om det kunde ha varit. hans attack i USA. Alltså. Mm. Och Sikorski hade en annan tweet som löd som vi säger på polska. En liten sak men så mycket glädje. Med samma bild på ett bubblande vatten bifogat. Och ja... Och det, det blev lite liv kring det där och det väckte kontrovers. Och många sociala medier-användare undrade vad Warszawas tidigare toppdiplomat menade med att twittra det här. vad alltså, förstod inte riktigt, säger de. Mm. Ja... Ja, jag vet inte. Det är lite konstigt. Och det här med, med Borell och EU och Sakarova, det är väl eh, rätt så... Ja, det går var på vad Det kan inte vara kul, inte det vara kul att vara Borell just nu. Nej, nej, nej. nej. Mm. Det är han väl värd tycker jag. Ja, varken Kiev eller dess västerländska beskyddare kunde dokumentera något av de här berättelserna. De skyller ju på då naturligtvis ryssarna hela tiden det går aldrig, det får aldrig något bevis på någonting. Och, och, och som sagt, och de här barnen som har stulits så låt oss komma ihåg att den tidigare ukrainska ombudsmannen i Denisova som njutit av de sexualbrott som påstås ha begåtts av den ryska militären. så småningom erkände att hon hade uppfunnit de här historierna för att väcka sympati hos det internationella samfundet var konstigt. och Samtidigt finns det många bevis i det offentliga området för ukrainska nynazisters utländska legosoldaters brott Så när de slåss på Kiev-regimens sida, inklusive tillfångatagen rysk militärpersonal. Ett antal publikationer om det här ämnet publicerade i västländska medier. På sociala nätverk döljer Zelenskyjs militanter inte bara sina grymheter utan också frossar i dem. Ja, jag vet inte. Ja. Det blir allt trugare och våra mediebeten nu för tiden. Mm. De kan inte besegra Ryssland och det här börjar bli uppenbart för alla förnuftiga människor. Och ju tidigare detta förvaltas i Europeiska unionen och västvärlden som helhet desto bättre blir det för alla. Lägg ner det där jävla skiten och håller på med med andra ord. Och det kan man väl säga. Ja, tycker Brikstoppmötet hävdar man här då från i Rysslands federationsråds talman Valentina Matt Vienko som tror att det är verkligt ansvarsfulla ledare för suveräna stater förstår det här att det är egentligen Brickstoppmöten som kommer att sätta agendan för vad som kommer och det kan, kan man nog kanske säga alltså. Det kan man göra så men, ja, ja. som hon fram... menar, att, att, att påstå att det här amerikanska valet inte kommer påverka historien, det, det är i alla fall att ta i. Men... Ja, det... Mm. Det är, men visst, hon har det Jag säger inte emot. Ja. Men, men, men ja, vi, kommer, vi kommer till det här lite mer djupsinniga här alldeles strax. Alltså, det verkar inte gå så bra i Irland heller. Ja, ja. Och, och när man haft då Conor McGregor som har sagt att han blir gärna president. Och det är till och med lite tyngre politiska aktörer som tycker att det är en bra idé. alltså mm. ja, Donald Trump gillar honom också. Mm. Så. Så. så... Ja... Faktiskt. Ekobrottsmyndigheten kan läggas ner. Personalen går till polisen. Jag, jag vet inte om alla de är lämpliga. Det här med Molom, att man, bombi, Folk som klagar då liksom och, Så när de inte vill ta det där då ska man skicka det till Molom. Vem ska, om man, så vet inte jag om jag tror man får göra alltså som myndighet. <laughs> Man borde inte få göra så i alla fall. Det, det. Ja, det, det känns lite grann som att man kan... Ska... Samtidigt kan jag tycka att fan det är ju toppen egentligen när, när folk gör så för då vet man ju. Ja, ja. Då behöver man inte sväva i något tvivel om vad fan det här är för någonting. Nej, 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 nej det var väl ingen som gjorde så det. Så så sett är det ju, nej, men nej, ja. Jag, nej, de borde verkligen inte få <laughs> dricka de det på det jävla Nej, det där är lite udda. Ja, ja, ja. Det kan jag säga. Men jag är... man, man kan, la, man kan la se då både IBM och andra myndigheter. vi får se Vad har de gjort över med historien? Med ja, Ekonomisk brottslighet så... har de klarat upp. Och inte minst då givet när vi förstår vad det här är. ekonomiskt är. Kanske, kanske till och med de har ju orsak, or, med, med, i, garanterat åstadkommit ganska stora ekonomiska skador för människor alltså. Med det här ja, som alltså. de har gjort. Eftersom de har hållit det här ekonomiska systemet under armarna. Ja, men så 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 de... ja, ja inte bara det utan de har ju aktivt gjort saker. Som ja, men, har ingen... Då har de gjort det, de har skadat många människor med det. Alltså. Ja alltså. Det, det är inte sådär allmänna generella termer utan enskilda. Det är ju vara hur många som helst alltså som har... Ja. Man har då... blivit rättshaverister. Ja men till exempel. Alltså, <laughs> ja, det det är så. Och det bör ju inte vara sådana här ja, extravaganser eller excesser som jag har då. Liksom, att, nej, men de skriver att jag ska skicka överklagande i Molom. Liksom. Då, kan jag säga så här, då var det en och annan myndighetsperson som tyckte att det där var väl ändå lite väl dumt. Va? Det var... och, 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 och sen blev det knäpptyst, sen blev det knäpptyst från det här, det här var rätt dumt hållet och sen hände, började det hända massa saker bakom kulisserna istället. Mm. Då. Ja, vad ska jag säga? De får väl kanske sig i mor om det här landet mellan fantasi och verklighet. Då. De verkar ju ändå likna det. Så de är ju helt övertygade om att landet finns. Till, alltså. Ja. Ja, och, och man kan säga så här. Det är slut med Ekobrottsmyndigheten i sin nuvarande form och tappning. Det kommer väl en ny så. generaldirektör här, tror jag. Men, men ja, vi får väl se. Och sen kommer vi till den här skuld... Frågan, jag Men, ja. Det är helt i sin ordning att de flesta andra människor aldrig ägnar en tanke åt hur funkar det här med pengar egentligen. Och Det är Stefan Ingves som säger det här. Skuldfeber heter den på SVT Play. En timme lång. Ja. Och även Thomas, vad heter han, Franzén som har viss... ja. ja. Mm vice riksbanksledare. Ja, riksbankschef, vice riksbankschef. Mm. Ja. Och höftade till med eh, inflationsmålet då på två sånt. Mm. Men idag säger jag rätt ut att vi bara höftar tiden. Alltså. Det har ingen koppling till någonting. Nej, nej, nej. och jag Ingves har ju sagt vad han har sagt om sig själv som Chamon och upp. Men nu står den här Thomas i slutet och visar, att han gör lerstrukturer, han har gjort ett ansikte som heter ekonom. Det har tomt huvud och glasögon formade som dollartecken. Så det är med strax med mm. Mm. Men och, och han ska alltså inte ha förstått att det finns ett finansiellt tillväxtkrav som leder till skuldmätnad över tid. Det tror inte jag på. Nej det tror inte jag heller på. Nej. Faktiskt. Ja. Och Stefan Ingves, är det det, han vet vad han har gjort. Det tror jag. Ja, det tror jag Däremot, Det ena tror jag inte på, men det där tror jag på. Han vet vad han mm. Och det behöver inte vara dåligt, som sagt då. mm. Det behöver det faktiskt inte vara. Ja. För vi kommer ju in på det här, hur fan ska du hantera det här då? Mm. Frågan är väl hur insvurna de har varit, hur medvetna de har varit i sin, sina gärningar. Om ja. det vet inte jag. Det, och... det är heller inte mitt problem. Det är sätt, inte mycket att spekulera utan... i heller just nu. Eller? Nej. nej. Du, sen kommer gamla hörnen in med vinden. Babord. En flagga lor, som, en, lor, som en, lor, är större. Ja. Ja, och en, flagga. Ja. en flagga som är större än hela Sigelit mm. Ja. Ja. Mm. ja det där är som det är nu. Och... Röstsedlarna verkar vara på driven i Minnesota där alltså. du är säker för att det är ord från 2020 eller 2022? Ja, jag, tog, jag, det är inte, jag är inte säker på det. Sådär. Jag, <laughs> men... Spelar roll min poängmålad. när men ja. tänk att det är ord igen. Oj. Ja. Mm. ja och eh... Ja, jag vet inte. Förebilderna från vinkongressen 1814-1815. Mm. Sverige försöker köpa Moldavien, alltså svenska banker försöker köpa Moldavien och Lavrov såg jätteglad ut när han var i San Marino. Mm. Mm. San Marino har en väldigt lös, äh, har en väldigt äh, lös, har ett väldigt lättsamt förhållande till medborgarnas integritet i fråga om avlyssning och såna här grejer. Ett behagligt avspänt förhållande kan man säga. Mm. Det är ett sånt klimat som ett sånt telekombolag där det skulle kunna tänkas känna sig välkommen i. Sådana alltså. mm. så som mm. brukar pyssla med, ja, ja men men lite grann så är det. det också. Ja. Ja. Ja det är det också och dessutom är det ju gammalt, det är från 300-talet. Ja precis. Och, och vi hade ju den här diskussionen i natt då och du var väl med i den också? Så det var inte... Ja lite jag läser i alla fall. Uppdaterande och, och, blogg. Ja. Och, och... Ja nu får du förklara, jag får ingen kontakt med mina hjärnceller. Nej, men shit alltså. Kom igen nu. Och, och jag vet inte. Jag tror att Vatikanen har med det att göra. Jag tror Katolska kyrkan har med det att göra. Jag tror att Östrom och Västrom har med det att göra. Jag tror att religionen har med det att göra. Jag tror att Vatikanen framförallt är känt som ett, lite, ett litet problem för katolicismen. faktiskt och Det beror på att man det är inte så att pedofilin bara är, är liksom att det är prästerna som springer ut och pedofilar sig i största allmänhet. Lite sådär, alltså. Även om väldigt många gör det naturligtvis. Det tycks framgått. Men eh, jag tror att det på något vis så det, det kopplas någonstans till underrättelsetjänsterna ganska snart där. För det är ju, håller de på sådär och det finns chansen att ta tabbe på dem på något sätt för att kunna utnyttja whatever liksom dra nytta av det mm. helt enkelt. Då lär det också bli så alltså. Mm. Inte så mycket att snacka om alltså. Så. Ja. Och jag förmodar i grund och botten har du väl med stadsbildningar att du också. Det ja. ja vi får se vad det där tar vägen. Mm, Och jag tror att eh, Schweiz och banksekretess, banksystemet, BIS, betalningsinfrastrukturen, kontrollen över bara. Det verkar precis som att de här frågorna, det, det har ju med vinkongressen att göra. Jag tror San Marino har det, jag tror att Schweiz har det, jag tror att Sverige har det. Ja just det. Det väldigt märkligt om inte. Och just svenska banker, de kan man i alla fall säga lite grann i dagens läge Eh, lite insyltade i det internationella systemet. De är i alla fall eh, mm. internationellt sy sy kritiskt systemhotande globalt. Så kan man säga. Ja mm. det framgick ju lite grann i den här eh, SVT-dokumentären, mm. också. Mm. Och, och det vet man ju inte då liksom riktigt om, om kanske till och med det ligger svenska eh, säga, arkitektoniska talanger bakom konstruktionerna av BIS. Det kan det göra. Alltså, alltså, kost... Du var inte säker på om du gjorde det? Nej, men det kan det ju göra det. Jag vet ju inte. Ja, nej, jo, men det vet, vet vi nog. Ja, det vet vi nog. Ja det, jo, vet det. Vi. ja, det vet vi. Ja, det vet vi. Sådär. Ja, och då, ska, då kan man väl säga så. Det är som vanligt gamla samla, samma gamla vanliga firma här då. då. Uh -huh. Men då kanske det kanske är så här då att kan man ju dra det lite längre och säga så här, Men nu är det och, och Ukraina skulle bli. Ett avmilitariserat, neutralt, avnazifierat land. Föregångsland. Ja. Ja, nej, nej, det skulle bli ett sånt land med ett, utifrån ett föregångsland som var mm. Sverige. Men det innebär att Sverige måste ju bli de här sakerna som Ukraina ska bli först. Om vi nu ska vara ett föregångsland så. Ja. Så, så måste det ju bli så. Ja. Och, och det här är ju lite randsta, en randstatsfråga för Ryssland då, med, med Ryssland. Ukraina. Ja. Och kanske det är så att man vill ha fler sådana här neutrala punkter. Kanske. Och då kan man ju säga så att bara för att garantera det där så, så är det väl lämpligt då att det man upplever kan utgöra en presumtiv fiende finns, eller har, någon form av delegation eller representation på plats i de här neutrala länderna. Jag menar, det, det är ju ganska bra om man har kontroll på banksystemet då från internationellt håll. Och, och det är klart, det, det, om man så att säga gör på det här viset då kan man ju ansluta Brics bara till eh, det... Ja, vad man nu kallar det för. Då. Men då, eller kallar det här för vad du vill. Liksom Anslut det till, till Brics istället. Och, och Samma sak med Moldavien, Ukraina, Sverige. De här länderna som ändå verkar ha... Och då verkar det verkar som att Skandinavien verkar gå för att vara en enhet i de här sammanhangen tror jag. Mm, det Så blir det nog. Det är ju klart att om man neutraliserade Norge och eh, Danmark och de inte behövde ha någon sån här försvarssak. Men man måste då, samtidigt måste man ha någon form av kandarmeri och då måste man kanske ha ett skandinaviskt kandarmeri. Yes. Till exempel. Och då måste ju ryssarna kunna bli lugna om man hade då neutraliserat och neutraliserat, eh, avnazifierat, ska jag väl säga då också. Uh, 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 ja Överlag alltså, det, det, det känns ju som att det skulle vara... Hur mycket tryggare kan de kräva? Liksom? De får eh, neutralt, avnazifierat och avbeväpnat då med under internationellt överinseende. Mm. Ja, jag menar, och så får de Moldavien och så får de Ukraina och så vidare i det här. Transnistrien. Ja, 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 visst. De måste ju få ordning på de här små ställena, precis som så här randstaterna. Ja, för vad händer annars? Annars uppstår det är konflikter där. Ja, det är, ja, uppstår ju konflikter. Jag, och jag menar det här Ja. Ja, han redan på den tiden tsaren fanns, han var inte det minsta intresserad. Det var en jävla bråk i sina gränsstater, givetvis. Ja. Så, så det, det är väl ett sådär, vad ska man säga, vi, vi flaggar lite för att det, det ser väl ut ungefär som var Vad vart han så glad för när han var där och i, i San Marino annars? Jag menar om man kan man, så utsikten, jo, men kan man ju säga så här, den katolska kyrkan är hyfsat, stort lande, är hyfsat stor landägare. Mm. Ja. ja rent ja, teoretiskt så äger ju faktiskt de hela jorden eftersom påven är gudsförsamling. Men även rent realistiskt, de har ju papper på att de äger den hel del. Ja mm. och, och det känns väl som att brittiska kronan ligger i lite i farans riktning för att få släppa till en del också. Det sägs ju att eh, brittiska kronan och överhuvudet är en stor jävla mm. landägare. Mm. Ja. Och... Det är äga land och sånt, det är, det är mycket frågor i det här. Och så står det så här, Ryssland uppges muta väljare i Moldavien skriver Svenska Dagbladet igår. Och, och, mm. och, och man oroar sig, då, många moldaver, oroar sig för influerad korruption och, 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 och så vidare i det här. Och, Men ingen annan korruption? det bara nej, och ryskrig. så är det, är det val då i, i Moldavien. och och, mm. ja, och man av mutat då, Ryssarna uppges ha mutat då 130 nej-röster inför helgens folkomröstning om EU. Landet står vid ett vägval, blir det väst eller Putin? Och, och, få utomstående drabbas lika hårt av Rysslands invasionskrig som Moldavien. Och, den lilla republiken Europas fattigaste då, har eh, sedan dess skakats av 30 procent inflation, hög arbetslöshet, flyktingströmmar från grannlandet och Ukraina och, eh, politisk splittring och så vidare. Och så vidare. Och det är skit med allting och värst är det med eh, allt som har med Ryssland att göra. Va? Och, ja, och om till valet så får de det serverat i sin media då att svenska banker håller på att köpa upp det. Ja, det är i alla fall så är, är, för, ja, det. Ja, det kan man ju säga så. Alltså. Men, men, Moldaviska utrikesdepartementet inledde en utredning efter läckor om Maja Sanders planer att sälja landet till svenskarna. I augusti vid ett möte med svenska bankirer medgav republikens president att landet kommer att sälja jordbruksmark till svenska banker. Hennes ord förstärktes av EU och noterade att om Moldavien går med i unionen måste man respektera principen om frihandel mellan deltagande länder inklusive landet. Eh, det kan man väl säga så här att det låter ju lite grann som att hon får en liten kickback för att säga ja till det här. Då. Men då kan man ju säga så här och nu eh, svenska banker blir storägare i det här landet. När slutar det vara ett land egentligen? Ja, Det blir ju den här frågan det där. Ja. Också, att, hur mycket kan någon äga av ett land innan det slutar vara ja. ett land? Mm, den frågan kommer ju här nu kan man säga. Mm. Och ja och, och nu letar man efter vem som har läckt de här konfidentiella samtalen med svenskarna. Eh, möjligt. Ja det är ju viktigare än att vad som faktiskt hände Ja, ja precis. säger väl kanske någonting om det här va? Ja, jag är ju hela Moldavien verkar ju totalt... Men, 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 för, men, för all, men för all del, det är väl ingen dum idé. Låt svenska banker köpa Moldavien. Absolut, ja, ja. Det kan inte bli bättre. Nej, nej, jag, jag älskar optiken. Ja. Ja, det, det kan inte bli smartare gjort alltså. Mm. Ja. Och en terrorist som är efterlyst i Ryssland transporteras i hemlighet från Sverige till Belgien alltså. Och man har undersökt det här och det finns eh, ja, grund för att inte utlämna honom till Ryssland. Alltså. Tydligen. Ja. Och, och då, då kan man väl säga att... Eh, ja, EU att ryssarna blir så... ännu mer nöjda. Med EU ja. Mm. Mm. Och Sverige. Ja men lite så. Va? Mm. Och och som sagt, mm. den där har vi haft uppe och sen så har vi Malin Ekman, om det blir verklighet stöper han om världen? Ja, med tarifferna. Mm. Ja, och tullar och tariffer. Och, igen som vanligt, alltså en sån artikel utan att... Ja, det är monetärmekanikerna. Hon kan skriva sina jävla tullar och tariffer hon blir blå i ansiktet utan monetärmekanism det, det är inte med mycket met liksom Det, går, det går liksom bort Det, där, de det blir hålla... bara bla. Ja Det blir bara skit alltså Antingen mm. Så finns det liksom en räntekostnad som växer mm. Det också gör det inte det Det är faktiskt inte Ja, så antingen eller Nej precis alltså det är liksom Bara så det går inte att göra någonting åt alltså det är, det, alltså. ja. det är skuldtillväxten som styr det och räntan går inte att pressa ner längre alltså. Och det den, ha, den, den, den har för övrigt mm. ingenting med bankernas utlåning att göra. Nej. Det är det också faktiskt. Ja. Ja, fantastiskt. Faktiskt och mm. ja. Oh, nej. Det är ju bara direkt pinsamt alltså, att det publiceras såna artiklar. Men det säger vad det säger också om allmänna. Ja, det, det är väl lite trist att konstatera. Det, Och det, ja. Ja, det är väl det som svider lite. Liksom, att, ja. Det behövs mm. fortfarande sån skit. Ja, ja faktiskt. Zelenskyj är rädd att väst kommer att förhandla med Ryska federationen utan honom. Inte skulle de äh. In Ingen går bakom ryggen på någon i sådana sammanhang. Nej det är ju konstigt. Ja. För, för Zelenskyj han förhandlar gärna med Ryssland. Ja absolut. Först och främst med Ryssland. Man liksom... Jag menar... ja, men det, är helt, det är helt fantastiskt. Han vägrar förhandla med Ryssland. Ja. Han kräver på, för, för, för att få vara med på alla förhandlingar. Alltså, med ja. andra ord så kräver han att Ryssland ska inte få vara med och var Ja. Och det är Ryssland som invaderar storskaligt. Alltså. Ja, jag vet inte. Ja. Ja. ja, vi ja, det... får hitta på ett nytt ord för bortom dumt. Ja, ja, precis. Det är väl lite så alltså. Mm. Det, finns, Och... det finns egentligen ett ord redan, <laughs> svenskt. Ja. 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 Nej, det ska inte vara så. Ja det här är ju liksom annorlunda. Alltså. Ja hyfsat jävla annorlunda nu. Ja, vad kan man säga. Mm. Och det kommer att bli ännu mer annorlunda på väldigt kort tid. Här nu, vi ja det kan, man se. det kan vi säga. Mm. Ja västerländska delar i Nordkoreas robotar mot Ukraina. Ja. ja. <laughs> ja, så kan det. Gå. det är säkert rysk propaganda. Va? Ja, det är säkert så. Precis, exakt. Det, det kan det vara. Och 8,3 ton narkotika i Silla havet utanför ja. Mexiko. Ja. Största någonsin som exarna har. Ja, de ha, ja, har väl en erfarenhet på ämnet. Liksom. Ja det har de ju faktiskt. Och det står ju också att det, ja, det, stod ju inte. De visste, mm. det var inte klart vilken sorts narkotika. Jag, tipsar, jag, jag, jag tippar faktiskt på kokain. Jag. Ja det gör jag också. <laughs> och Olaf Scholz säger det att det. han är färdig för att börja diskutera öppna diskussioner med ryska presidenten Putin för att få slut på kriget i Ukraina. Mm. Så mm. därför att det inte Zelenskym vara med då. Nej. Nej, det verkar ju konstigt. Kan man säga. Ja. Oh. Konstigt alltså. Mycket märkligt är det som ja. det blir. USA-valet är ju inte bara de här blanketterna som ligger i äh, bilar äh, utan äh. maskinerna håller på igen ja, och ja, spitsa ja. röster. Ja. Men den här gången så skrivs det ju om det i realtid. Ja, det är fan inte gulet att fuska under sådana omständigheter. Det är, vilket nej. inte kommer hända dem från... från nej, att då, nej, nej, nej. Det. Men de, kom, de, de, de kommer med... alltså, De kommer eller, kingsa på Kamala. Och, och, men de kommer, ja. byta, de kommer byta, men inte för att vinna, för det kommer de inte kunna göra. Utan mm. det, nu är det fördröjningsstrid som gäller alltså. Ja. Och med all, all jävla parafernalia och... Eh, vad ska man säga? Orosskapande insatser helt enkelt. Så kan vi säga. Ja, förhindra ha valet eller om det nu inte går fördröja resultatet, inte certifiera. Ja, det. Nej, det, det, ja. det är vad vi har att vänta och väntar. så ursäkterna kommer att vara precis, oroligt på gator, cyberattacker. Ja, inga, fotboll, alltså fotbollsmatcher och sånt. <laughs> Fotbollsfiliganer kommer de att skylla på ja, också. Men, ja, men, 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 men då, då tror jag nog att det Ja. Ja. de kommer ju ta alla tillfällen i akt för att stöka till det nu. Alltså, så är det. Och spänningen ökar då i, eh, ja, i, i Europa och, och kanske i Finland. Eh, ja, vapen från Ukraina smugglas i händerna på finska brottslingar. Tänka det vad konstigt. Och de kommer från Ukraina. Ja, ja det var ju inte så bra. Fått ett nytt Jugoslavien. Ja. Ja, det är märkligt. Är det. Ja, gud vad konstigt. Mm. Jättekonstigt. Så visades då att borgmästaren i Av Kiev, då, eh, Vitaly mm. Ja Men han är ju bordellkung liksom. Ja, oh. oh. det verkar så. Alltså. Och den, oh. den som källorna kommer ifrån det är ju en ukrainsk journalist, en liksom, tjej. Diana Pachenko. Det det. Ja så heter hon kanske ja. Och hon är ju alltså, hon var ju ja, så är man jätteuppburen av systemet innan ja. så kom till. Och hon sa ju massa bra saker faktiskt. Och en bordell är till och med listad då inte Interpols databas och där hamnar man väl ja. inte om man inte absolut måste så att säga. <laughs> Lite så <laughs> ja. Lite så ja. Och ja, naturligtvis har men... ju den här borgmästaren också eh, boende i Tyskland. Då. Ja, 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 ja. Många, många ukrainska flickor jobbar ja. inom ja. underhållningsbranschen. Ja. Och då menar jag inte att de sjunger och dansar. Nej, precis. Exakt. Ja. Och oklarheter i domstolarna ska tolka lagarna gör att nästan ingen blir dömd för människohandel eller människoexploatering i Sverige. Ja. Det var ju helt oväntat. Ja, det är ju konstigt. Är det. Mm. Och Putin hävdar att Ryssland har obegränsade energiresurser. Vad är det här för någonting? Det är sant. Ja, De men har alltså, obegränsade ja. naturresurser. Det är jättemärkligt. I stort sett allt vad det är. Och väder han tycker att, eller anser att de håller på att försöka skapa en atombur. Jag tror att det där är så avvägs och in En annan kul grej var att Kaliber missil sköt man i alla fall då. Ja det man... var roligt. Ja, nu... ja det är det faktiskt. Skannare det trevligt, trevligt, smäller. Och, och... Ja alltså men... men och, och, och de har skjutit ganska långt. De har skjutit då längre mm. än 1300 kilometer, alltså 130 mil alltså. Mm. Och, och, det, man, de, man, Med hög precision. Nu, nu säger man då öppet då att men, inte, förut var det ju 300 kilometer nu är det, är det 1500 kilometer Som är liksom... No, en, en nolla extra. Det, ja. Ja, ja, men lite sådär. Det de de skiljer lite sådär alltså. mm. Ja. Och vad ska man säga? Alltså, det, det här då, att jag trodde allt var 100 automatiskt det var inget prat via radio Jo. det är nog prat via radio men inte när det gäller måldata och sådana här grejer nej det är Nä, det är tjablaron med på radiokanalen mitt ja. stöke Cubas ja. elsystem har havererats hela samhället mm. har du missat det? Mm. nej äh. faktiskt och eh. ja som sagt... Det där konstiga med Rönne och Bergmark. Mm. Ja, Vad var det nu sist? Det var här yttrandefrihetshistoria. För England hade ju någon sån här, dömde ju någon för yttrande tankeofrihet eller tankefrihetsbrott alltså. Man fick tänka lite fel alltså. Jag vet mm. inte, det kommer samtidigt på något vis. Eller, det är också konstigt. Jag vet inte. Jag kommer, jag kommer inte ihåg på och vad fan de pratar ja. det känns ju som att de gör ju liksom en habil insats för att ragga i segment där, där de gör sig hörda. Om jag fan. uttrycker mig som så alltså. Mm. Och det, det är inget för oss alltså? Nej. Mm. Alltså, jag såg ju något där och, fan, pratade om det, det var om DCA-avtalen och det här. Ah, och ah. Jag, jag tror inte det är detta. Och liksom inget fel i det de säger, absolut inte så. Det är definitivt inte. Men jag tycker det är en bedrift att kunna prata om de här sakerna överhuvudtaget utan att nämna vad sig Wallenberg eller ja, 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 Eller... ja, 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 ja. Det är liksom det som hela tiden... Ja. Det är inte, inte fel i det som sägs, absolut inte. Men det behöver fan utvecklas mm. och sättas i en större kontext. Ja. Mm. Ja, det har jag gärna sett. Ja, men just det här att de liksom snackar om att vi har det, vi har det, vi har yttrandefrihet, vi har mm. eh, eh, ett rättssystem som är värt att fungera med. Jag vet inte, kanske så... Eh, alltså, kanske jag är jag för snäv i min så att säga, betraktelse i den meningen att, att det, det går inte att gränsa av mer om man ska få gehör i de led de verkar. Alltså. Förstår ja. jag tänker? Ja, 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 absolut. Och, och är det är därför, därför jag, jag, så jag inte säger att inget fel i det går det, inte, det går inte att du och jag sitter och, och, och är sarkastiska då med människor. Nej, nej, alltså Jämst, det, det är ju ja, bara... De ser inte bara, bara min skoliga, pressar... på sig själva liksom. Måste det är bara, liksom... min, perso... ja. det är bara ja. min personliga preferens och jag liksom att jag... Ja, men så, In, så, så... Inget fel i det han säger, men det är för lite för mig. Det, ja. Och, och, ja, precis. Vi behöver, vi behöver alla fylla vår roll i det här. Ja, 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 absolut. Och, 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 och dessutom, de gör ju i alla fall någonting ja. som väldigt många inte gör. De står upp och säger säga, något. Så kan man säga. Och för det ska de fan ha heder. Det ska alla ha. Till och med om de är helt ute och cyklar så ska du fan ha heder för att du står upp och säger något som du tror på. Ja, ja med det Conny får vi väl anse att den här veckan har börjat då. Kan det, det börjar ju lite diskret bara. Ja, Svenska noj, banker noj, försöker noj. köpa Moldavien. <laughs> <laughs> eh. Samtidigt som vi får en SVT-dokumentär som heter Skuldfeber. Har det hänt något? Alldär? Ja. Kära vänner, ni är fantastiska. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Mm. Och, eh, vi återkommer alltså senast onsdag. Och, ja, vi mal på, helt enkelt. Vi är satta för uppgiften, så det är inte mycket att diskutera om. Vi, vi står som på. Andra, alltså, måler på. Vi, måler på. Ja, precis. vi fortsätter med folkbildningen med högsta intensitet. och Tack för att ni utgör den förändring vi ser i vår omvärld och tack för allt annat också. Vi mm. hörs senast på onsdag. Så blir det. Ja. Hej hej!